Nu är du i bild. Hej, tjena. Ser alla mig och hör mig bra? Är det mycket lilla i chatten? Är jag på för alla? Jaha, musiken. Ja, musiken fortfarande är på. All right. Okej, om du släcker musiken då. Antingen okej nu att namn. Okej, hej allihopa. För du kan inte se någonting. Okej, vi kör den här bekräftelsen för en sista gång. Är det så att alla ser mig och hör mig bra? Jag säger ett djur nu och ni kan skriva i chatten vad det är för djur jag säger. Rött panda. Ja, okej, bra. Okej, bra. Okej, nu är det så här. Eftersom jag är så dålig på morgonhälsningar så ska jag säger bara hej och sen kör jag direkt på matematiken. Jag sa igår att vi tjuvstartade med Gaussas. Vi tog ett exempel och så idag så ska jag ge ett ytterligare exempel om Gaussas och se vilka problem som kan uppstå när det finns lite variationer. Så kortfattas om Gaussas igen. Ni kommer ihåg den här ikoniska vanlen. Den är en kropp K med i tre dimensioner som har en sluten randyta Y som är alltså skinnet av valen. Det viktiga här är att randytan till valen ska vara sluten och att vatten ska sprutas utåt, ut ur valens kropp. Och det här motsvarar Gaussas som säger att flödet av ett vektorfält F ut ur kroppen genom en sluten randyta Y ska vara lika med trippen integral av divergensen av F över hela kroppen K. Och som jag sa igår så finns det två viktiga förutsättningar här för att satsen ska kunna användas. Det S måste rikta utåt, som jag ritar i bilden här. Och den här Y ska vara en sluten randyta. Den här Y ska vara en sluten randyta till kroppen K. Här är kroppen K. Och det finns en anmärkning som jag kan ta här för alla som undrar. Jag kan ta en anmärkning här för alla som undrar. Nämligen, vad händer med den här satsen om den här ds pekar inåt istället? Kan man fortfarande använda det? Och svaret är väldigt enkelt. Att om den här ds skulle peka inåt, det vill säga om flödet ska gå in i kroppen, då tar vi bara och lägger till ett minustecken framför den här trippen integralen. Så om ds skulle peka inåt, om flödet går inåt eller rikta inåt, det vill säga in i kroppen K, så gäller att den här integralen, den här flödesintegralen, är lika med trippen integral, eller samma trippen integral av divergensen av F, dx, dy, dz, men vi lägger ett minustecken framför hela. Och det här minustecknet, den stämmer ju överens med vår uppfattning om vardagen, ekonomiska vardagen till exempel. Att 3 kronor går ut ur bankkontot är som att minus 3 kronor går in i bankkontot.
Och jag tror att det går att förstå ungefär så. Right, okej, låt oss ta en tentauppgift. Och jag tänker ta den här. Det var en väldigt bra uppgift nu, som jag tänker ta nu, tycker jag. Det är en uppgift från 2015. I mars 16, uppgift 7. Och vi har ett vektorfält som ser ut så här. Ett vektorfält F som beror av X, Y och Z. Som ser lite långt ut. Det ser ut så här. Jag kan skriva mer som jag brukar skriva istället. Det här ser ut som en sexsäkert kan man tycka. B, Y, Z plus B. Sådär. Och så här tror jag att vektorfältet skulle vara sådär. Och den här A och B ska vara konstanter. A, B är konstanter. Och fråga A handlar om att bestämma konstanterna A och B. Sök konstanterna A och B sådana att vektorfältet blir kännfritt. Och ordet kännfritt, eftersom ordet kännfritt är ganska främmande, så har examinatorn skrivit under frågan som en fotnot att kännfritt betyder detsamma som divergensfritt. Så kännfritt betyder bara divergensfritt. De är synonymer. Divergensfritt. Och vad är divergensfritt för någonting? Fritt betyder att någonting är noll. Så divergensfritt betyder att divergensen av vektorfältet F ska vara lika med noll för alla möjliga punkter X, Y och Z. Så låt mig skriva upp det. Låt oss gå in i lösningen direkt. Och jag hoppas att det här kommer vara ganska intuitiv för alla lösning. Så vi vill att divergensen av vektorfältet F ska vara lika med 0 för alla möjliga x, y, z. Och sen beräknar vi divergensen av F, och jag hoppas att ni kommer ihåg att divergensen av F är lika med derivatan av den första komponenten med avseende på x plus derivatan av den andra komponenten med avseende på y plus derivatan av den tredje komponenten med avseende på z. Och eller så skriver jag upp det så här. Derivatan av andra komponenten med avseende på y plus derivatan av den tredje komponenten med avseende på z ska vara lika med 0. Och derivatorna i den här fallet borde vara ganska enkelt. Kan alla titta på mig nu och se till att jag räknar verkligen rätt på allting. Den här derivatan blir då 2ax plus y. Och sen den andra derivatan här blir x plus y 2y plus by. Och det hela ska vara lika med 0. Kan det här stämma för er? Tycker ni att det stämmer även för er? Okej, så hur går vi vidare härifrån? En sak som jag kan tipsa er om är att en sak vi kan göra här är att gruppera x och y i den här uttrycket. Så varför vill vi göra det? Låt mig skriva upp det först. Som ett tips här. Vi kan gruppera x och y i den här uttrycket. Strax kommer ni att se varför jag gör den här. Gruppera x och y. Egentligen skulle vi gruppera z också, men z ingår inte i den här uttrycket. Så den spelar ingen roll. Och gruppera innebär att jag bryter ut x från de här två uttrycken, bryter ut x, så får jag 2a plus 1 gånger x, och så bryter jag ut y. Här får jag y plus 2y, det är 3y, och här har jag by, så det blir by plus 3y.
Och vad säger det här uttrycket för någonting? Jo, jag vill att hela den här vänsterleden ska vara lika med noll, oavsett vad för x och y jag stoppar in här och här. Och det här kan bara hända när den här parentetiska uttrycket är lika med noll. Och den här uttrycket måste också vara noll. Annars så kan inte hela vänsterledet bli lika med noll oavsett x och y. Så de två måste vara noll. Och nu är det uppenbart vad A och B skulle vara, tror jag. Den här ska vara noll och den här ska vara noll också. Och nu är det uppenbart vad A och B måste vara. Det vill säga att A är lika med minus en halv och B måste vara lika med minus 3. Och nu är vi klara med uppgiften. Svar. Vi är klara med den här din uppgiften. Det var en fråga i chatten här som är du arg? Jag vet inte. Jag vet inte varför du undrar. Ja, nej, jag är inte arg. Jag vet inte varför ni har fått det intrycket, men nej, det är jag inte. Okej, okay, är det lugnt för alla fortfarande? Tycker ni att ni hänger med på vad jag gör här? Med noll, sätta saker till noll och räkna A och B och så. Mm. Fråga B är lite knepigare. På fråga B så blir det lite knepigare. Jag suddar ut valen då, men valen kommer alltid att stanna i ett hjärta, hoppas jag. Kom ihåg valen och den här formeln också. Nu skickar jag valen tillbaka till havet. Fråga B, på fråga B så ska vi beräkna en flödesintegral. Och det finns mycket som kan gå fel på den här frågan. Mycket som kan gå fel nu. Fråga B. Vi ska beräkna flödet av flödet av vektorfältet F genom den del av ytan är x uppe till 2 plus y uppe till 2 plus 2 z uppe till 2 är lika med 3 som uppfyller, jag skriver av uppgiften bara, som uppfyller z är större än eller lika med 0. För de värde på A och B som vi fick härifrån, för de där två värdena, för A är lika med minus en halv och B är lika med minus 3. Så där. Och jag tänker visa er hur vi kan lösa den här uppgiften med så lite kunskap inom geometri som möjligt. Så lite kunskap som möjligt. Inte noll kunskap alltså, men någonting. Och det första som kan vara, det kan vara bra att komma ihåg att den här ytan är en ellipsoid. Precis, och det var någonting jag nämnde igår. Om den här tvåan inte hade stått här, om det bara stod så här, så har vi ekvationen för en sfär. Men om jag lägger till en koefficient framför x, y eller z, till exempel 2 här som det stod förut, så får vi en ellipsoid. En sfär som är uttöjd i z-ledet till exempel i det här fallet. Så om jag ska rita en enkelbind till den här frågan så skulle det vara så här. Om jag ska rita en enkelbind. Jag ritar en godtycklig bind bara, som inte behöver vara skanenligt korrekt. Som inte behöver vara skanenligt heter den. Alltså typ så här. Och sen får vi sätta axeln så här. Så. Och här måste vi komma överens med varandra om en sak. Om ni tar en hel sfär eller en ellipsoid, spelar ingen roll. Ta en sfär eller en ellipsoid. Till exempel, ta en ballong.
ta en ballong och sen skär jag av ballongen precis där sätta är större än lika med noll för att få halva ballongen till, som i den här bilden. Skär den här ballongen. Visst är det så att vi får en öppen ballong. Det vill säga en ballong med ett hål. Så säg att det blir ungefär som en här mössa. Om jag skär ballongen om jag halvdelar ballongen så kommer jag att ha ett stort hål här vid botten, eller hur? Är det här någonting vi kan vara överens om? Det finns en stor botten där jag skär av ballongen. Så det innebär att den här ytan saknar en botten. Det är det jag försöker säga. Så det här är ytan i frågan. Ytan i fråga saknar en botten. Så om jag löper den här ytan till y så kan jag säga att den här delen är ytan y. Och det som jag vill beräkna i den här fallet är vi vill beräkna flödet genom y, det vill säga integralen av vektorfältet f ds över yta y. Och det finns två saker som har stämt till med problem här, nämligen att examinatorn har inte sagt till oss åt vilket håll den här flödet ska gå. Det står bara sök för flödet av f genom ytan. Det står inte åt vilket håll. Och då säger jag så här till er. Om examinatorn inte har uttryckt tydligt om flödet ska gå utåt, uppåt, neråt, till vänster, höger, bla bla bla. Då får ni välja vilket håll ni vill. Och i det här fallet så kan jag välja till exempel flödet uppåt. Jag kan välja flödet neråt också om jag vill, men jag väljer uppåt. Det är bara ett godtyckligt val. Så jag antar att den här flödet går uppåt, bara för enkelhetens skull. Det här är mitt val. Jag väljer själv att den här flödet ska gå uppåt, det vill säga att den går så här. Och kom ihåg att den här ds-vektorn är någonting som är vinkeln rätt mot ytan y i varje punkt på ytan y. Så någonting i den här stilen. Och här ser det ut som att man skulle vilja använda Gaussas, men Gaussas fungerar inte tyvärr i det här fallet eftersom Gaussas tillämpas bara på en sluten yta. Men ytan y i det här fallet är inte sluten. Så det får vi lägga på minnet här. Så Gaussas i det här fallet kan inte tillämpas direkt. Direkt eftersom ytan y inte är sluten. Ty y inte är en sluten yta. Jag kan passa på att ta en fråga i chatten. Vad kallar man en ifylld ellipsoid? Ja, en ifylld sfär heter klot, men så vitt jag vet så har en ifylld ellipsoid inget jättekänt namn. Jag skulle bara kalla den en ellipsoidal kropp. En ellipsoidal kropp. Och om den har något speciellt namn så vet jag inte. Så hur gör vi nu om Gaussas inte kan användas på en icke-sluten yta? Har ni någon idé, ni som har sett mina övningar eller ni som har sett det här tricket någon annanstans? Har ni en idé om hur vi åtgärdar den här situationen, den här problemet? Okej, så låt oss göra så här. Vi kan åtgärda det här problemet genom att lägga till ett lock helt enkelt. Vi inför ett lock och försluter den här ytan y så att det blir sluten. Så vi kan göra så här. Steg ett för att laga den här kroppen är att vi inför ett lock. Ett lock som vi kallar L som ligger precis här vid botten som är blått här vid botten. Vi inför ett lock som ligger vid botten av den här ytan y, ett lock L, och då blir
och då blir Y union L en sluten yta. Tillsammans så blir de en sluten yta. Den här tecknet heter union. Alltså de Y och L tillsammans, så säger jag. De tillsammans blir en sluten yta. Och frågan är nu hur jag ska beskriva den här locket. Hur ska jag beskriva den här locket då? Vilka ekvationer eller olikheter ska jag använda? Jag vet att zeta måste vara lika med noll i alla fall. Om det ska ligga vid botten så måste zeta vara lika med noll. Och titta noga här. Om ni tittar noga så behöver ni inte ställa frågor i fortsättningen. Titta noga här. Om zeta är lika med noll vid botten här, kan jag sätta in det här värdet 0 i den här ekvationen. Och då får jag x i kvadrat plus y i kvadrat plus 0 lika med 3. Och det blir xy-beskrivningen för locket L. Det blir så här. Det är lika med 0. Om jag sätter in 0 i den här ekvationen. Och det som står här är precis... Men det här är inte riktigt rätt. Det här är nästan rätt, men inte riktigt rätt. Det ska stå 3 här. Så, om jag sätter in 0. Det här är bara nästan rätt, därför att den som står här är ekvationen för en cirkel. Om det här ska vara ett lock med innehåll, så måste jag ändra den här likhetstecken till mindre än eller lika med. Då får jag en fullständig cirkelskiva, eller ett lock åtminstone. Så. Då måste jag ha mindre än eller lika med här. Och den här är ekvationen för en cirkelskiva. Eller olikheten för en cirkelskiva. Med radie roten ur 3. Radie roten ur 3. Så här. Nu har vi ett lock. Och då blir den här ytan sluten. Okej. Jag tror det är lugnt nu. Steg 2. Nu har vi en sluten yta. Vad vill vi göra med den här ytan då? Steg 2. Nu kan vi använda Gaussas genom att betrakta flödet genom hela ytan i riktningen utåt. Så betrakta nu flödet av vektorfältet F. Inte bara genom ytan Y utan utåt. Jag väljer riktningen utåt. Genom hela den här konstruktionen i union L. Och då har jag följande ekvation. Flödet av vektorfältet F skalat ds genom konstruktionen i union L. Och vi kan tänka så här att den här flödet är summan av flödet genom y. Bara ytan y, den som är den röda, plus flödet genom locket L. Flödet genom locket L. Så där, ser alla. Jag ska bara kontrollera kameran så att ni ser allting. Jag tror ni, okej, ni ser allting. Och, okej, så vad gör vi nu? Ja, så här då. Och titta noga vad som står här. Den här ytan är sluten, som vi sa förut. Det här är en sluten yta. Och den här ds går utåt enligt mitt val här. Jag väljer att betrakta flödet ut ur den här ytan, genom hela den här ytan. Så, och då måste den här ds ha riktningen utåt, ut ur hela den här konstruktionen. Den här går utåt. Och det innebär att Gaussas går att använda. Vi kan använda Gaussas i det här fallet, eller hur? Sluta och gå ut. Och det innebär att vi får en trippen integral av divergensen för f. Det är x, det är y, det är z. Över hela kroppen k. Där k är den här kroppen. K är den här kroppen. Och den här ska vara lika med den här integralen, den plus den.
Låt mig skriva upp båda två för att det ska vara väldigt tydligt. Okej, vad mer kan vi göra nu? Ja, det är så här. Det som vi kan göra här är att betrakta några saker här. Vi kommer ihåg från fråga A att divergensen av f ska vara lika med 0 med de här valen för talen A och B. Så kom ihåg från fråga A att den här divergensen är lika med 0 från fråga A. Och det är den här integralen som vi söker. Kommer ni ihåg det? Det står här. Vi beräknar flödet genom ytan y. Och här står det som vi vill beräkna. Den här integralen är det som vi söker. Okej, så vad kan vi göra här? Titta. Den integral som vi söker. Den här saken. Den borde vara lika med den här integralen. Den här integralen minus den här integralen. Men den här integralen, den är ju lika med 0 på grund av att vi integrerar funktion 0. Så vi har 0 minus den här integralen. Som 0 minus den här integralen. Se till att ni har rätt tecken på antingen här. Okej. Och där frågan återstår, det enda som återstår av den här uppgiften är att beräkna den här integralen. Om så fort vi får den här integralen så får den som vi söker. Så frågan är, hur ska vi beräkna den här integralen då? Hur beräknar vi den här? Och det blir vårt steg 3 att beräkna den. Jag ska sutta någonting kanske. Jag ska sutta den här biten då. Innan jag tar steg 3, då kan jag titta i chatten och se om det finns några frågor som jag har missat. Finns det någon fråga här i chatten? En fråga av Majgan, ja, någonting. Fungerar formen ds är lika med plus minus dx dy minus 1 när ytan bara beror på x och y, eller finns det någon motsvarighet där? Jag kan förklara det när den formen blir aktuell, men eftersom den formen har jag inte använt i den här uppgiften så har jag svårt att bara förklara den i luften så här från ingenstans. Så en annan fråga i chatten, fungerar Stokes? Fungerar Stokes? Låt mig tänka om Stokes fungerar här. Fråga, fungerar Stokes i det här fallet? Ja, Stokes fungerar om du kan använda Stokes här, men det blir jättesvårt därför att för att kunna använda Stokes så måste vi uttrycka den här vektorfältet F som rotation eller curl av ett annat vektorfält G, och då det kan vara super knepigt att hitta just den här vektorfältet G vars rotation blir lika med F. Jag skulle inte rekommendera att ni använder Stokes i det här fallet. Okej. Jag går vidare tror jag. Steg 3, då ska jag beräkna den här sista integralen. Och den här steg 3 blir, det kan vara ganska förvirrande för en del därför att ganska många studenter brukar ha finriktning när det kommer till den här integralen genom locket. Men låt mig förklara så gott jag kan här. Låt mig förklara så gott jag kan. Jag tänker sudda den här binden och sen ritar jag en förenklad bild av den här situationen. Ta det lugnt, jag ritar igen en ny bild fast förenklat. Jag ska rita en ny bild för den här situationen igen. Det var den här vi har. Det här är kroppen y. Ytan y menar jag. Det här är ytan y. Och vi lägger sedan till ett lock L
här nere. Det här är locket L. Så frågan är så här, va? Åt vilket håll riktar den här, det är S för locket L, åt vilket håll då? Åt vilket håll? Och det här är ganska knepigt, men jag försöker förklara så gott jag kan. Titta här. Här skriver jag att jag väljer att betrakta flödet utåt genom hela den här konstruktionen. Och sen sa vi någon annan gång att vi vill betrakta flödet uppåt genom ytan Y. Det sa vi någon gång, va? Så det är S för ytan Y pekar uppåt enligt mitt tidigare val. Då valde jag att betrakta det S uppåt genom ytan Y. Så den ser ut så här. Det är S för ytan Y pekar så här. Uppåt. Och det som händer sedan är att för att flödet ska gå utåt genom hela den här konstruktionen så måste det S genom locket L rikta rakt nedåt. Eller nedåt åtminstone. Inte uppåt utan nedåt. Nedåt så här. Det här är DS för locket L. Den riktar nedåt och vinkar rätt mot locket L. Tycker ni att ni förstår vad jag menar här? Om flödet ska gå ut ur hela konstruktionen I och L så måste DS för Y rikta uppåt. Men DS för locket L ska rikta nedåt utifrån perspektivet av locket L. Alltså låter den här som rimligt för er, eller snackar jag bara kinesiska för er? Eller om det är några som talar kinesiska så förstår ni kanske ändå. Men jag menar, snackar jag bara latin för er, eller förstår ni exakt vad jag menar? Okej, jag tar det här igen. Jag kan ta det här igen. Jag vill ta reda på åt vilket håll det är S för locket L riktar. Och då sa jag så här. I början av uppgiften så valde jag att betrakta flödet upp genom ytan L. Och det här är upp. Jag ritar ju upp här. Upp, upp, upp. Det är S för ytan Y riktar uppåt. Och här vid steg 2 valde jag att betrakta flödet utåt genom hela konstruktionen Y och L. Och varför betraktar jag utåt? Ja, om flödet för ytan Y ska gå uppåt så måste flödet gå utåt genom hela konstruktionen. För annars så kan inte flödet gå upp här för ytan Y om jag inte kollar på flödet utåt. Men om F går utåt, om flödet går utåt för hela den här konstruktionen så måste flödet gå neråt genom locket L. För nedåt för locket L betyder utåt. Och uppåt för ytan Y betyder också utåt. Så utåt har två tolkningar i det här fallet. Utåt har två betydelser. Utåt betyder uppåt för Y, men nedåt för locket L. Det här är inte matte, den är bara vardagen. Okej. Nu förstår alla, tror jag. Hoppas jag. Så nedåt för locket L måste peka nedåt. Om ni skriver uppåt på tentan så får ni ett poängavdrag. Och jag vet det därför att jag var med och rättade flera gånger. Den här går nedåt. Så frågan är, hur beräknar vi DS? Hur beräknar vi den här DS? Hur beräknar vi den här DS då? Och då ska jag använda mig av någonting som jag nämnde igår. Och det var det som ni frågade mig om i chatten. Det var någonting som jag nämnde igår som hette sats 1. Lite informellt ska jag göra den sats 1. Och det var den här formen med z och df, dx och minus 1 grejen. Det var den här som jag nämnde igår som vi kan använda i det här fallet också. Jag sa det här igår. Om en yta ges av en ekvation på formen z är lika med en funktion i två variabler x y, så gäller det att ds för den här ytan blir lika med plus minus df dx df dy och minus 1 dx dy.
Och som sagt, det här är en sats som ni får använda utan bevis. Ni behöver inte förstå var den kommer ifrån heller. Det viktiga att förstå här är att den här satsen gäller för att förenkla den här uttrycket ds till ett uttryck som bara består av dx till y. Och vi får sedan en vanlig Lupin-integral istället för en flödesintegral. Det är det som är syftet med satsen. Så hur använder vi den här satsen i vårt sammanhang då? I det här fallet så kan vi tänka så här. Jag fortsätter skriva här. Här kan vi tänka så här. I detta fall så gäller följande. Förlocket L gäller att zeta är lika med 0. Det står här. Kommer ni ihåg det? Det står från steg 1 att zeta är lika med 0. Förlocket L. Och det här är ett specialfall. Det här är ett specialfall därför att vi kan betrakta den här nollan på högersidan här som en funktion f i variabler x, y. Vi kan betrakta den här högerledet som en funktion i två variabler x, y. Ni kan se på den här som 0 gånger x plus 0 gånger y om ni vill. Någonting sådant. Och då gäller att ds för den här locket n blir lika med plus minus derivatan av f med avseende på x, derivatan av 0 med avseende på x, derivatan av 0 med avseende på y minus 1 dx dy. Och den här ger oss plus minus 0 minus 1 dx dy. Och sen kommer vi ihåg att, som jag sa igår, så måste vi välja ett tecken här för att få rätt riktning på flödet. Och titta här. Titta noga vad jag sa förut. Jag sa att flödet ska gå nedåt genom locket L. Och nedåt betyder att zeta-komponenten ska vara negativ i det här fallet. Eftersom det ska gå nedåt. Så nedåt betyder att zeta-komponenten för ds ska vara negativ. Är negativ. Och för att den här zeta-komponenten för ds ska vara negativ så måste jag välja tecken här till plus. Jag måste välja plus härifrån. Välj plustecken. Så ds i mitt fall ska vara lika med 0 minus 1 dx dy. Och nu är jag klar med att beräkna ds för den här locket. Och vilket är rimligt. Och det här är ett mycket, mycket rimligt resultat. Eftersom, vet ni varför det är ett mycket rimligt resultat? Därför att vi kommer ihåg att locket L är en cirkelskiva som ligger i xy-planet. Och alla ytor, alla möjliga områden som ligger i xy-planet, platt, lugnt och fin, har en normal vektor som pekar rakt neråt eller rakt uppåt. Och det är därför rimligt att ds i vårt fall är lika med 0 minus 1. Den pekar rakt neråt och inte snett så, med tanke på att locket är lika lugnt och fint och platt i xy-planet. Det finns en fråga i chatten som jag måste ta nu. Skulle man kunna skita i att räkna ut den och bara tänka geometriskt? Ja, du kan skita i det och räkna geometriskt om du är jätteduktig på allt det här med flöde och sånt. Men om du är inte så pass duktig så rekommenderar jag att ta igenom alla beräkningar. Annars så kan det hända att du sparar tid men du förlorar 6 poäng och jag kan inte garantera resten av den här. Och en annan fråga som jag kan ta att... Jaha! Vad menar du? Jaha, okej. Okej. Du menar något annat. Okej, då tar jag din ny fråga. Du menar, kan man skita i att räkna den här och få fram ds med hjälp av geometri? Svaret är ja, det kan du göra. Men syftet med den här långa beräkningen är för att visa er att den här sats 1 fortfarande gäller i det här sammanhanget. Men när jag är klar med den här uppgiften så kommer jag sammanfatta det som jag har gjort här. Så ta det lugnt. Jag kommer sammanfatta allt det här när jag är klar med uppgiften.
Men än så länge så vill jag beräkna så här utförligt för att visa att sats 1 fortfarande är tillämpbar i det här sammanhanget. Så låt mig gå vidare med den här DS. Så vad gör vi nu? Ja, det var den här som vi ville beräkna. Så alltså, vad får vi nu? Då får vi att den här integralen som vi söker här vid steg 3. Vi kommer ihåg att den här går nedåt fortfarande. Den här borde vara lika med luppenintegral eller flödesintegral genom locket L av vektorfältet F. Och vektorfältet F minns jag inte längre, men jag har anteckningar här. Vektorfältet F var det var den här grejen. Jag kan skriva upp den här nu igen för ett nöje. Det var den här långa grejen. Så. Och sen tar jag skalärprodukt med vektor 0, 0, minus 1, dx, dy. 0, 0, minus 1, dx, dy. Det var det här det ska vara, va? Och om jag tar den här skalärprodukten som jag gjorde i linjär algebra. Om jag tar den här för linjär algebra så får jag den gånger 0 blir 0. Den här komponenten gånger 0 blir 0. Och sen har jag bara den här kvar, minus 1. Så får jag minus b i z minus b. Det är x, d, y. Men kom ihåg två saker här. Här ska vi komma ihåg två saker. Kom ihåg att den här b är lika med minus, vad var det? Vi räknade ut den här b från fråga a. Det var minus 3. Den var lika med minus 3 från fråga a. Och den här z. Vad är z för någonting i det här fallet? Kommer ni ihåg hur mycket z var för den här locket L? Det var 0, va? Z är lika med 0 på locket L. Så z är lika med 0 här för, på locket L. På locket L. Och då, an som återstår här är, och sen nu får jag ett slut på tavlan igen. Är det möjligt för er att följa med mina uträkningar även om tavlan är ganska trång? Jag ska fortsätta räkna på den här. Jag skriver stjärna här och sen fortsätter jag räkna på stjärna här borta. Jag ersätter nu b med minus 3. Den här b också med minus 3 och z med 0. Så får jag integral genom locket L av minus b som är minus minus 3 som är plus 3. Plus 3 dx dy. Och här, nu är vi nästan framme. Och det här är ju en bra integral, va? Därför att 3 är en konstant. Den kan jag bryta ut. 3 är en konstant. Den kan jag bryta ut ur integralen. Och kvar har jag en integral med funktion 1. Och vi kommer ihåg den här, va? Från ihåg, om vi integrerar funktion 1 över ett område i xy-planet så får vi arean av området. Så det här blir bara arean av locket L. Och här kommer vi ihåg från steg 1. Från steg 1 så kommer vi ihåg att locket L har radie 3. Roten ur 3 från steg 1. Och här kan vi skriva upp det. Locket L har radie roten ur 3 från steg 1. Så allting faller på plats nu. Kan alla beräkna arean av en cirkelskiva med radie roten ur 3? Det kan ni, eller hur? Den är lika med pi gånger roten ur 3 radie i kvadrat. Och vi får då 3 9 pi. Så, och här är vi klara med steg 3. Vackert, va? Och sen finns det bara en enda sak att göra. Vi ska svara på den här frågan. Och vad är svaret då? Titta här. Den här sambandet har jag kvar från steg 1. Eller vad var det? Det var steg 2, tror jag. Det här var steg 2.
Den här subtraktionen har jag kvar från steg 2. Vårt det integral som vi söker, den här, ska vara lika med 0 minus den här integralen. Och den här integralen är ju lika med 9 pi. Så svaret blir 0 minus 9 pi. Låt oss skriva upp det. Så svaret på den här uppgiften är... Svaret på hela den här draman är följande. Det är den integral som vi söker genom locket, genom ytan y, flödet genom ytan y, i riktningen uppåt, är lika med 0 minus 9 pi, som är 9 pi. Klart. Och jag kan... Minus 9 pi ska det vara. Minus 9 pi. Och vad innebär den här? Låt mig förklara vad den här minustecken innebär. Det betyder bara att jag kan skriva en motivering här, ni som vill ha det. Det betyder bara att minus 9 pi, lite vatten till exempel minus 9 pi lite vatten går upp, flödar uppåt genom ytan y, flödar uppåt genom ytan y, flödar uppåt genom y. Och det betyder alltså att plus 9 pi lite vatten flödar nedåt genom ytan y. Så, och nu har jag sagt klart det jag sa. Jag har sagt klart det jag ville säga. Och nu kan jag kan ge er 1 eller 2 minuter att titta igenom det som står kvar på tavlan. Den är lite stökigt och jag beklagar om det ser lite stökigt ut, därför att tavlan är trång som sagt, men jag har försökt att lindra problemet genom att spela in hela den här genomgången, och jag försöker skriva så rent och med olika färger, så jag hoppas att det går bra att hänga med ändå. Nu ger jag er några minuter att ställa frågor eller bekräfta att ni förstår. En fråga i chatten. Är det här en uppgift typisk för din C? Den här uppgiften kan tillhöra din B eller C, beroende på hur snäll examinatorn är. När jag tittar igenom alla gamla tentor så märkte jag att den här typen av uppgift med lägg på ett lock, ibland så dök den upp på din B, ibland din C. Man vet aldrig. Men inte på din A skulle jag säga. Okej, så låt mig nu ta en sammanfattning, speciellt den här normalvektorn, och skriva upp det som en erfarenhet eller en populär genväg som ni kan snabbt använda i fortsättningen. Vänta nu, det finns en bra fråga här kanske. Jag ska läsa vidare i chatten. Fråga från Ananas Kokos, någonting. Jag är inte helt med på distinktionen mellan uppåt, nedåt och utåt och inåt. Är det samma sak? Jaha, är det fortfarande en förvirring för alla? Eller för några? Vad är distinktionen mellan uppåt och nedåt? Jaha, alltså så här. Ska jag ta det här igen? Distinktionen är bara att... Alltså, säg att det här är en massa, ni tar en,
Säg att vi har en blå yta här. Jag har en blå yta här. Jag kallar y här. Och vid botten av ytan y så lägger jag till en bottenplatta här. Som heter L till exempel. Och då är det så här. Om jag har ett flöde som går utåt genom hela grejen, hela konstruktionen Y och L, så måste den se ut så här, eller hur? Då måste den se ut så här. Ungefär. Om det går ut ur hela den här konstruktionen, så går den så här. Men då blir det så här att om hela flödet går utåt genom hela konstruktionen, så måste flödet, enligt min riktning, så går den uppåt. Med avseende på ytan Y. Men den går nedåt med avseende på ytan L. Och jag säger igen. Det här är inte matematiken. Det var bara så vardagen fungerar. Uppåt för Y betyder nedåt för L. Om alla svarta pilar ska gå ut ur den här figuren. Eller den här föremålet. Okej, låt mig skriva upp en genväg, en sammanfattning för den här DS för locket. Så jag är klar med uppgiften nu, men låt mig skriva upp en erfarenhet här. Erfarenhet. Eller en bra genväg. Och det heter bra genväg därför att jag såg att många examinatorer använder den här genvägen utan att förklara någonting. Så jag antar att det går bra att vi gör det också. Så vi gör så här. Låt y vara en yta som ligger i eller parallellt med xy-planet. Den kan ligga i xy-planet eller parallellt med xy-planet. Då gäller att ds för den här ytan y är lika med vektorn 0, 0, 1, dx, dy. Alternativt, ds lika med minus, eller 0, 0, minus 1 för ytan y. Och valet av den här riktningen, plus om det är plus 1 eller minus 1, det beror på om vi vill betrakta flödet uppåt eller nedåt. Den här vektorn om vi vill kolla på flödet uppåt. Och den här gäller om vi vill betrakta flödet som går nedåt genom ytan y. Okej. Är det fortfarande någonting som ni tycker är förvirrande eller oklart? Fråga från chatten här. Tom, skulle du kunna förklara hur man ska veta att man inte ska använda z som en omskrivning av flödesformen utan istället bara sätta z är lika med 0 och därmed x är lika med 0, y är lika med 0 för locket? Jag förstår inte frågan. Vad innebär z som en omskrivning av flödesformen? Vad betyder det? Omskrivning av vad? Vad är flödesformen? Jag förstår inte. Ni i chatten kan försöka hjälpa varandra kanske. Jag hänger inte riktigt. Jag låter er i chatten försöka hjälpa varandra kanske. För ibland så förstår jag inte en fråga och vi tappar tid genom att jag läser igenom allting och försöker klura ut. Och så jag tror att jag kan gå vidare kanske, och ni som tycker att ni har koll kan försöka hjälpa varandra och besvara frågorna i chatten. Jag ska bara kolla klockan och se
och se om vi ska ta rast nu. Vi kan ta rast nu och så tar vi frågorna under rasten, ni som vill. Men jag tycker att vi kan ta en paus nu till 10:25. Så hinner ni smälta den här uppgiften kanske. Paus till klocka 10:25. Vi ses om en stund.
hela. Jag är tillbaka så här tidigt. Därför att ni som inte har rast till 25 får jättegärna göra det. Men jag tänker passa på att gå tillbaka och ta den här tiden för att förklara några frågor i chatten. Eftersom om jag inte besvarar de frågorna nu så känner jag att vi kommer behöva jättemycket mer tid efter rasten för att gå igenom frågorna. Hör ni mig eller snackar jag med ingen här? Jag tänker passa på att besvara några frågor i chatten redan nu när vi fortfarande har några minuter kvar av rasten. Okej, jag kör frågorna. Ni som vill ta rast, ni som vill fortsätta ta rast, men nu ska jag ta några frågor i chatten. Jag tar en fråga i taget. Jag tänker ta den fråga som jag tycker är enklast först. Jag tänker ta frågan upp Maigan, eller hur det nu uttalas, Maigan någonting. Och problemet är så här. Frågan lyder så här. När jag beskrev locket L så hade jag två uttryck för det. Jag hade två uttryck för locket L här. Men frågan är så här. Varför när jag beräknade det S för den här locket L använde jag bara Z och inte den här delen? Var det det du undrar? Varför använde jag bara den ekvationen men inte den första? Var det det du undrar? Okej. Det var det du undrade. Det var så här. Jag kan ta det här igen. När jag beräknade det S för locket N så använde jag bara den här ekvationen med hjälp av den sista ekvationen. Och jag betraktade den här nollan som en funktion i två variabler x, y, men inte med hjälp av den här uttrycket. Varför det? Och jag kan förklara den här på två sätt. Nummer ett är så här, va? Nummer ett är att jag använder inte den här uttrycket av en anledning, nämligen att om jag har en yta i som ges av ekvationen z är lika med fxy. Då säger en känsla att ds är lika med plus minus df dx df dy minus 1 dx dy. Och den här satsen bygger på hur vi beskriver ytan y med z ensamt i vänsterledet och antalet i högerledet. Andra ekvationer spelar ingen roll för den här formen. Men då finns det en följdfråga. Men varför spelar den första olikheten ingen roll? Och det blir punkt nummer två som jag vill ta upp här. Varför spelar den här första grejen ingen roll? Det beror helt enkelt på att om jag ritar xy-planet här. Om det här är xy-planet. Så har jag locket L kanske här. Jag har locket N kanske här då. Här är locket L. Och sen kanske jag har en annan skräpyta här som ser helt skumt ut. Som också ligger i xy-planet. Och då är det så här att de här två ytorna har olika beskrivning angående x och y. Den röda har en beskrivning för x och y som är den här olikheten. Den här blåa har en annan beskrivning för x och y. Men så fort båda två ligger i xy-planet så har de exakt samma ds, nämligen det ds som pekar nedåt i vårt fall. Och båda två, de har samma ds, båda två. Och de har samma ds just för att deras sätta beskrivning är samma. De har samma ds eftersom båda två rött och blått yta ges av ekvationen z är lika med 0. Det spelar ingen roll vad x och y är, så länge z är lika med någon för dem. Det vill säga, så länge båda två ligger i xy-planet så har de samma ds. Okej, det var en lång rant. Håller ni med om, eller hänger ni med på vad jag säger nyss om samma z och med olika x och y? Okej.
Okej, det verkar vara klart. Okej, nu var det Jensen. Du har också en fråga själv, va? Jalle Jensen, har du fått svar på din fråga eller ska jag ta din fråga nu? Har du fått det? Ja, okej. Det var typ samma, sa du. Okej, vad bra. Då har vi löst alla problem nu, tror jag. Vad bra. Och vi har fortfarande en minut kvar av rasten. Nej, men vänta nu. Nu säger du att du har en annan fråga. Aha. Okej. Det var det. Svaret på din fråga är att... Okej, din fråga är så här. Jag läste upp den så att alla hör. Eller alla som tittar på det här på YouTube sen kan förstå. Frågan är så här. Vi har ett flöde som ges av formen. Okej, du skriver så här. Vi har ett flöde. Du skriver att vi har ett flöde som ges av formen x2 plus y2 plus 3. Det var den här som du skrev. Det är lika med 3. Frågan är, när vi beskrev locket, varför använder vi inte av den här flödesformen? Med z lika med, utan z bara lika med. Det finns många konstigheter i din frågeställning därför att för det första, flödet ges inte av den här formen. För det första, flödet ges inte av den här formen. Utan den här formen ger en beskrivning för ytan y. Det är rätt. Flödet ges inte av den här formen. Utan ytan y ges av den här formen. Ytan y ges av den här formen. Det vill säga, ytan y var alltså den här ytan. Den här ytan som saknar en botten. Det här var ytan y. Det här var ytan y då. Och sedan när vi tittar på locket L har ingenting med ytan y att göra. Eller de har någonting att göra med varandra, men de är inte samma yta. De här två, y och L, har en koppling med varandra, men de är inte alls samma yta. Locket L är snarare bara den här bottenplattan här nere. Det här är locket L, det ligger här nere vid botten. Y och L har helt olika beskrivningar. Och enligt den geometri som jag ritade upp förut så ligger locket N i xy-planet. Enligt den geometrin som jag ritade upp så ligger locket L i xy-planet. Och därför, just för att N ligger i xy-planet, så har locket N z lika med 0. Och den här z är lika med 0, den får jag inte från den här formen. Utan jag vet att det kommer ifrån att ytan y också ges av en annat samband, nämligen z är större än eller lika med 0. Och z är lika med 0 kommer just ifrån den här olikheten längst vid botten. Känns det bättre nu? Eller pratar jag för fort? Okej, nu är du med. En följdfråga av trisector, någonting. Hur hittar vi gränserna för locket så att vi kan lösa dess integral? Jaha, slut på rast. Okej. Det var slut på rast, men okej, jag ska bara ta den här klart. Om ni mot förmodan vill hitta gränserna för locket L, då tittar ni på den här olikheten och sen byter ni till polära koordinater som jag gjorde igår. Byt till polära koordinater om ni vill, som jag gjorde igår. Okej, resten var slut. Och jag tror att jag har besvarat alla frågor nu. Nu fortsätter vi med någonting som heter kurvintegraler, som jag lovade igår. Och kurvintegraler är en stor matematisk härva, därför att det finns så många sätt att beräkna en kurvintegral. 3 sätt minst. Och jag försöker gå igenom alla 3 sätt. Nej, 4 sätt idag. Är ni redo? 4 sätt att beräkna en kurvintegral. Och jag måste gå igenom alla 4. Annars så kommer ni att skriva in en massa frågor här i chatten. Och jag hinner inte läsa igenom allting. Är alla tillbaka nu? Ni som har tagit rast. Okej, 4 sätt att beräkna kurvintegraler. Men jag måste först tala om för er lite översiktligt vad är en kurvintegral för någonting.
Och då var det var så här. En kurvintegral, om vi tar en variabel analys först, om vi tar en värde då. Då är det så här att, tänk er om vi har den här situationen där vi har en funktionskurva som typ så här. En kurva y är lika med f av x. Och den här integralen integrerar vi från en punkt A och en punkt B. Så här. Och ni kan se på intervallet från A till B som en sträcka. En sträcka så här. Och när vi skriver upp en sån här integral, så kan ni tänka att vi integrerar funktion f på en sträcka AB. Integral av f på en sträcka AB. Så i den här kursen så gör vi en generalisering som vi kallar kurvintegral av vektorfält. Vi gör en generalisering i vår kurs. Kurvintegral av vektorfält. Vi gör en generalisering. Nämligen så här. Istället för en sträcka A från A till B som ligger på x-axeln så kan vi ha en kurva, en godtycklig kurva i rummet. Den behöver inte ligga längs x-axeln utan det ligger lite hur som helst i rummet. En godtycklig kurva i rummet. Så i vårt fall så kan vi tänka att det finns en kurva. Låt se vara en kurva i rummet eller i planet. En kurva i rummet. Och vi kan dessutom anta att den har en parametrisering som beskriver x, y och z med hjälp av en tredje variabeln t. En fjärde variabeln t. Låt se vad en kurva i rummet med parametriseringen. R som beror av en variabel t. Och parametrisering betyder bara att vi beskriver x, y och z koordinater av varje punkt på kurvan c med hjälp av en fjärde variabel t. Så här. Vi antar att den har en parametrisering. Och vad innebär den här fysikaliskt? Det betyder så här. Fysikaliskt så innebär det här att varje punkt på, om jag tar en godtycklig punkt på den här kurvan C. Säg x, y och z här. Så innebär det att den här t kan innebära att jag tolkar den här röda punkten som en partikel som rör sig på kurvan C. Och för varje tidpunkt t så befinner den här partikeln sig i positionen x, y och z som beror av tiden t. Så t kan tolkas som tiden. Det här är en position x, y, z som beror av tiden c. Kan vi tolka som beror av tiden c. Tiden t kan vi göra den tolkningen. Och det är det enda som parametriseringen betyder. Det är det enda det betyder. Och sen kan vi göra några ytterligare antaganden. Vi kan anta att den här C är en riktad kurva. Den här C är en riktad kurva. Det vill säga att den här C har en riktning. Till exempel den här riktningen. Till exempel bara. Den här riktningen. Och jag antar dessutom att den här tiden T varierar. Den här tiden T varierar. Från en tidpunkt A. Till en tidpunkt B. Alltså så antar jag att den här partikeln, den röda partikeln, den rör sig från den här positionen vid starttiden A. Starttiden T är lika med A. Och sen antar jag att den här partikeln slutar röra sig här borta vid sluttiden T är lika med B. Sluttiden T är lika med B. Och jag tror att ni förstår situationen fortfarande, även om det var mycket text och mycket många beteckningar. Och frågan är, vad är kurvintegral för någonting? Jo, då kan vi göra en ytterligare antagande. Antag att den här röda partikeln
den röda partikeln förflyttas av en kraft. Alternativt ett kraftfält som gravitationsfältet till exempel. En kraft eller ett kraftfält som är vektorfält f i tre variabler x, y, z. Och då gäller följande att det mekaniska arbetet eller arbetet som utförs av den här kraftfältet för att förflytta partikeln från den här starten till den här sluten, som utförs längs hela kurvan C. Längs kurvan C ges av en integral som ser ut så här. En integral längs kurvan C, den här kurvan C, av vektorfältet F skalat det R. Och den här kallar vi för en kurvintegral som brukar beskriva det mekaniska arbetet för att förflytta en partikel med hjälp av en kraft F längs en kurvan C. Och det är en typisk tolkning av den här kurvintegralen. Och här kan jag också passa på att förklara vad den här dr betyder. Den här dr betyder alltså. Den här dr är en annan beteckning för kombinationen dx, dy, dz. Och figurmässigt så ser den ut så här. Om det här är en kurva så betyder den här dr en pytteliten bit på kurvan så här. En pytteliten bit på kurvan i tre dimensioner. Tycker ni att ni förstår allting jag pratar om? Jag pratar om en mekanisk rörelse från en starthit till en sluthit längs en kurva C, och kurvan C ska ha en riktning, eller rörelsen ska ha en riktning. Och så förklarar jag att en kurvintegral kan tolkas som ett mekaniskt arbete. Går det bra att förstå allt det här hittills? Och om ni förstår allt det här så kan jag bara sitta och beräkna en tentauppgift. Okej, Newton agrees. Ja, jag tar en tentauppgift. Kom ihåg den här bara, att den här dr är helt enkelt bara en pytteliten bit av kurvan. Och det är inget konstigt med det, hoppas jag. Och nu ska jag berätta för er hur vi beräknar såna här grejer. Den här tolkningen hjälper oss att förstå översiktligt vad en kurvintegral för någonting, men den berättar ingenting om själva beräkningen. Och nu ska jag visa hur man beräknar såna här saker. Och jag tänkte ta en tentauppgift som inte är svinsvår, men examinatorn gav inte något facit alls, så låt mig prata om den här. Vänta nu, ett ögonblick innan jag tar tentauppgiften. Är ljudet lågt för er? Okej, jag ska kolla lite tekniken varför ljudet är så lågt. Lågt ljud. Va? Ljudet är för lågt. Vet du varför? Okej, vi håller på att fixa ljudet nu. Ett ögonblick. Eller ta tre ögonblick. Och gånger 10. Låter den kristallklart för er nu? Ska jag prova skrika? Nej? Okej, det låter bättre än nu. Jag ska inte skrika någonting. Okej, vad bra. Som sagt, jag tar en tentauppgift nu som inte är så svinsvår, men som är knepigt därför att examinatorn har inte gett något facit, utan han skrev bara se seminarieuppgiften. Från 2013 i mars 12 uppgift 5. Och vi har en integral så här. Vi söker integralen f. Det är längs en kurva C
Och den här vektorfältet F ser ut så här. Vektorfältet F ser ut så här då. Y gånger Z. X gånger Z. Och X gånger Y. Och den här kurvan C är... Den här kurvan C ges av parametrisering, av en parametrisering av parametriseringen. Av parametriseringen. X är lika med Y är lika med Z som är cosinus T, sinus T och T. När den här T går från, när T löper från 0 till pi fjärdedelar, det vill säga T går från 0 till pi fjärdedelar. Sådär. Okej, så på fråga A så ska jag... Det finns lite olika sätt vi kan beräkna den här integralen med. Och jag ska på fråga A beräkna den här integralen med metod 1. Jag ska beräkna den här integralen nu med metod 1. Och vi säger, vi kan kalla den här för beräkning med, av en kurvintegral med hjälp av parametrisering, med hjälp av kurva parametrisering. Och det kan vi göra genom att hänvisa till definitionen av en kurvintegral. Definitionen av en kurvintegral som säger så här. Låt kurvan C parametriseras av en parametrisering R som beror av tiden T. När tiden T varierar från A till B, en starttid och en sluttid. Då gäller följande att vår kurvintegral längs kurvan C ges av en integral och nu kommer det trixiga. Vi ska nu ta den här vektorfältet med parametriseringen insatt skalat derivatan av R med avseende på tiden T och så integrerar vi det T. Och den här definitionen ser lite långt ut. Den ser lite långt ut, men jag ska visa er ett knep att komma ihåg. Det här är inte ett bevis. Det som jag säger nu är inte ett bevis, utan bara ett knep att komma ihåg. Ni kan se på den här deriveringen, det är dt, som ett bråk. Och sen kan ni tänka att dt och dt förkortar bort varandra. Och då har vi kvar f skalat dr. Precis det som står här. Så det är ett sätt att tänka här. Och sen... Till slut, så eftersom det står dt här, så integrerar vi med avseende på t. Alltså behöver vi gränserna för t, som är a till b i det här fallet. Från a till b. Okej, med den här definitionen så kan vi nu beräkna vår integral i fråga. Vi kör. Steg ett. Vi ska ta och beräkna den här deriveringen av den här parametriseringen. Den här parametriseringen innebär att R, det innebär att R är de här tre sakerna som står här. De här tre sakerna. Och sen ska vi derivera den. Derivatan av R med avseende på T. Och det är jätteenkelt. Den här derivatan just genom att ni deriverar var och en av de här tre komponenterna en i taget med avseende på t. Och då får vi minus sinus t, cosinus t, 1. Så här. Och sen tar vi steg 2. Ta f med parametriseringen insatt. Och vad innebär det? Vad innebär f med parametriseringen insatt? Jo, titta här. Enligt den här parametriseringen. Det här är parametriseringen R. Jag kan lägga till här om ni vill. Här är parametriseringen R. Enligt den så har vi att x lika med cosinus t.
Den här cosinus t betyder x. Titta, för det står här. X lika med cosinus t. Y lika med sinus t. Och z är lika med t. Och sen tar ni den här x, y och z och sätter in här istället för y, z och x. Hänger ni med här? Ta alla de här röda uttrycken och stoppa in här för vektorfältet f. Då får vi följande. Y gånger z, det är sinus t gånger t. Eller t gånger sinus t. Komma. X gånger z som är t gånger cosinus t. Och sen x gånger y som är sin gånger cos. Så här va. Så där. Och sen tar vi den här skalärprodukten. Vektorfältet f skalärt derivaten av r. Alltså hela den grejen skalärt den grejen. Men det kan vi ta som steg till. Ja, vi kan skriva upp den här. Ta den här f-grejen. Skalär multiplicerat med den här derivatan. Vad får vi då? Vi får då den saken gånger den saken. Det blir minus t sinus i kvadrat. Den saken gånger den saken. Det är plus t cosinus i kvadrat. Och sen har vi den saken gånger 1, det är plus sinus t, cosinus t. Okej, och jag vet inte om det går att förklara, att förkorta bort någonting här. En sak vi kan göra om ni vill, det här är lite frivilligt, men det här är lite frivilligt, men jag tror att det är bra att göra. Frivillig förkortning, om ni vill. Jag tror att det blir enklare senare också. Ni kan tänka så här att om vi bryter ut t från de här två första uttrycken. Om vi bryter ut t så får vi t cosinus i kvadrat minus sinus kvadrat. Så här. Plus och den här saken kan vi skriva som en halv gånger 2 gånger sin t cos t. Och ni kan undra, men Tom, vad håller du på med? Vad vill du med den här? Jo, det som jag vill är att jag vill använda lite gymnasiematte för att förenkla den här biten med gymnasiematte. Formen för dubbla vinkeln. Och den här biten kan jag också använda formen för dubbla vinkeln för att förenkla. Och då får jag t gånger cosinus 2t enligt formen för dubbla vinkeln plus en halv formen för dubbla vinkeln igen som ger sinus 2t. Har jag gjort allting rätt? Eller vänta nu, ni ser inte hela tavlan kanske. Ni ser kanske inte hela tavlan. Jag skriver om den här. Den här ger mig t cosinus 2t plus en halv sinus 2t. Och nu vet jag inte om jag har gjort några slarvfel så ni får hjälpa mig med den här. Eller tycker ni att ni förstår vad jag håller på med, det där med frivilliga förenklingen? Har jag skrivit fel någonstans? X, Y. Okej. Okej. Okej, och det här var steg 2. Steg 3. På steg 3, låt oss gå tillbaka till den här integralen och sätta in det här uttrycket och sen integrerar vi från 0 till pi fjärdedelar. Det blir steg 3. Steg 3 integrerar den här saken vi fick här från 0 till pi fjärdedelar. Steg 3.
Vänta, jag tar en fråga först från chatten. Den Wikipedia, vänta, låt mig skriva upp steg tre först. Och då sa vi att vi skulle beräkna den här integralen. Som var, och jag sa att den är lika med integralen från någon till pi fjärdedelar. Gränserna står här. Och sen integrerar vi den här funktionen. Den här. Och det finns en fråga i chatten som lyder så här. En fråga i chatten. Wikipedia säger att man tar längden av den här derivatan. Ja, det beror på att du tittar på en annan integral. Den integral där man har längden av det är en helt annan integral. Det kallas kurvintegral av en skalavat funktion. I det här fallet så har vi kurvintegral av ett vektorfält. Det blir olika formler. Ja, det är det bästa jag kan säga. Det är olika formler helt enkelt. Och i vårt fall så är jag 100% säker på att vi inte ska ha någon vektorlängd här. Jag är säker på den här formen i vårt fall. Så låt mig utveckla den här integralen. Och få, det var den här. T cosinus 2t plus en halv sinus 2t dt. Och jag tänker inte räkna igenom den här integralen för den kommer från en variabel analys. Men jag kan ge er ett tips. Jag kan ge er ett tips här. Så att ni kan räkna hemma. Den här funktionen är lätt att integrera, tror jag. Den här är ganska lätt att integrera. Men den här första saken, har ni någon idé på hur man beräknar en primitiv funktion till den här saken? T gånger cosinus 2t, har ni någon idé? Någon idé bara, ni behöver inte fullfölja den idén. Men ser det ut som någonting ni känner igen? Från en variabel analys, precis. Vi har någon funktion gånger en annan funktion, cosinus. Det är patientintegration som jag rekommenderar att ni använder här. Så ja, så ta det här som ett tips att räkna den här själv på egen hand senare. Patientintegration. Och sen, det finns en idé här i chatten. Det finns en idé i chatten som undrar, kan man beräkna den här primitiva funktionen genom att substituera 2t med u, fungerar den här substitutionen u mot 2t? Och jag säger att nej, den fungerar inte, därför att om du gör den här variabel substitutionen så kommer den här t inte att försvinna efter substitutionen. Och då har vi inte vunnit någonting. Vi har inte vunnit på någonting genom att göra den här substitutionen just på grund av att den här t kommer att ligga kvar efter substitutionen. Så använd patientintegration istället, kan jag rekommendera. Och det här blir en läxa. Ta en läxa och svaret blir, jag säger bara vad svaret blir. Svaret borde bli, om jag hittar svaret någonstans. Svaret blir pi delat på 8 som är svaret. Så. Hur mår ni? Alltså, förstår ni till exempel den här skalärprodukten? Den här geometriska omskrivningen? Eller formen överhuvudtaget? Alltså, ja. Jag kan ta det här steget igen. Vad händer här? Vad händer i det här steget? Vad menas med att parametriseringen insatt? Det som hände var att när vi har en sån här parametrisering så innebär cosinus här. Ser ni kopplingen? Cosinus här betyder ju x här. Sinus betyder t och t betyder z. Så om jag tar de här tre uttrycken för x, y och z som är röda här och sätter in i vektorfältet här så ser jag att y gånger z är y gånger z, alltså sinus t gånger t. Och det var därför jag fick sinus t gånger t här.
Känns det bättre än nu? Och sen den här x gånger y är som att ha cosinus t gånger sinus t. Här. Jag älskar den här pedagogiken. Den och den. Och alla bara, jaha, jag förstår. Jag älskar varje gång det händer. Men och om ni förstår allting så är det jättebra. Jättebra. Utmärkt. Alla kommer klara den här tentan. Nu kör vi fråga B. Nu kör vi fråga B på den här uppgiften. Och jag ska visa er en annan metod för att beräkna den här integralen utan att kunna det här med patientintegration och formen för dubbla vinkeln. Nu kommer vi med metod 2. Och det blir fråga B på den här uppgiften. Okej, nästa fråga lyder så här. Visa att vektorfältet F är konservativt och bestäm en potentialfunktion till F. Beräkna nu integralen med hjälp av potentialen. Så det blir fråga B här. Fråga B. En del av fråga B lyder så här. Visa att F är ett konservativt vektorfält. Vissa föreläsare säger konserverat vektorfält, men snälla, den heter konservativt vektorfält. Konservativt vektorfält. Konservativt vektorfält. Mm. Så vad är det för någonting? Låt mig repetera en definition här. Definition, vad är ett konservativt vektorfält? Och jag tar en kort variant av den här definitionen för att inte förvirra alla. Men ni som siktar på högsta betyg, då rekommenderar jag att ni tittar på den fullständiga varianten av den här definitionen i boken. Just nu så tar jag bara en del av definitionen som jag tycker är relevant för vår uppgift. Resten kan ni som siktar på betyg A, det kan ni läsa i boken eller någon likvärdig litteratur. Och då kan vi skriva upp följande definition. F sägs vara konservativt i ett område omega om följande händer. Om det existerar en så kallad potentialfunktion som man brukar beteckna med phi, stora phi, en potentialfunktion phi också definierat på samma område eller i samma område, sådant att gradienten av potentialfunktionen phi är lika med vektorfältet f. Så här. Kortfattat så är det så. Så låt mig nu visa hur vi kopplar den här definitionen till den här uppgiften. Låt mig nu koppla den här definitionen till uppgiften. Så lösning till uppgiften. Och då kan vi göra så här. Min plan är så här. Jag ska visa att den här vektorfältet F är konservativt genom att enligt definitionen hitta en potentialfunktion phi. Sådan att om jag tar gradienten av phi så får jag den här uttrycket. Så vi kan göra så här. Vi kan ansätta en funktion phi och försöka hitta den. Så ansätt en potentialfunktion, eller potential ska man också säga, ansätt en potential phi i tre variabler eftersom vektorfältet f har tre variabler. Och då vill vi att följande ska hända. Vi kräver att gradienten av phi
är lika med vektorfältet F, och det här innebär att det innebär alltså att partiell derivata av phi med avseende på x är lika med den första komponenten av f är lika med den första komponenten av funktion f av vektorfältet f, det vill säga x y gånger z. Det innebär att partiell derivatan av phi med avseende på y ska vara lika med andra komponenten av vektorfältet f som är y, som är x gånger z. Och när vi deriverar phi med avseende på z så måste den vara lika med den tredje komponenten av f som är lika med x gånger y. Så här. Okej, och nu vill jag bestämma den här phi. Vill bestämma den här phi, och hur kan jag göra det? Vi kan tänka så här. Nu vill jag att alla ska rikta 100% uppmärksamhet där. Så att om ni kan fokusera nu så slipper ni ställa frågor senare. Jag vill från det här första sambandet bestämma en potential phi i tre variabler x, y, z. Vars x-derivatan är lika med y gånger z. Så nu gäller det att tänka baklänges. Vi ska tänka baklänges nu. Hur ska den här phi-funktionen se ut? Sådant att när vi deriverar phi med avseende på x partiellt så får vi y gånger z. Är det lätt för er att se? Vad ska stå här för att jag ska få y z när jag deriverar med avseende på x? Kan alla se det enkelt? Precis, eller hur? Om vi tänker bak länge så borde vi få y, x, y, z här. Och jag ska säga det här till er nu, så att ni undviker den här potentan. På tentan så tappar ni poäng om ni stannar här. Ni kommer tappa poäng på tentan om ni bara skriver upp den här x, y, z och ingenting annat. Utan ni måste skriva att phi är lika med x, y, z plus en godtycklig funktion. En godtycklig funktion som heter g till exempel. En godtycklig funktion som beror av variabler y och z. Godtycklig funktion som beror av bara variabler y och z. Och varför det? Varför är det så? Jo, det beror på att om en funktion g bara beror av variabler y och z så kommer derivatan av g med avseende på x att bli lika med 0, eller hur? Derivatan av g med avseende på x kommer att bli 0. Så vi måste ha den här godtyckliga funktionen här. Annars tappar vi poäng. Okej. Och den här g kan till exempel vara y i kvadrat plus 3z minus 5 till exempel. Det innehåller y, innehåller z och eventuellt en konstant här. Antingen här är godtyckligt så länge den inte innehåller x. Så. Okej, och då ska vi hantera det här andra uttrycket på samma sätt. Derivatan av phi med avseende på y ska spotta ut x gånger z. Om vi tänker baklänges här så kan vi säga att phi ska vara x gånger y gånger z. Därför att om vi deriverar x i z med avseende på y så får vi ju x z. Men vi får inte glömma en godtycklig funktion h som beror av variabler x och z. Och till slut så kan vi skriva här att x i z för det sista sambandet ska vara x i z också. Plus en godtycklig funktion k som bara beror av x och y. Godtyckligt. Så g är godtyckligt, h är godtyckligt och k är också godtyckligt. Går jag för fort fram? Är det okej? Okay? Är det lugnt att förstå den här? Okej, okay, och så frågan är, hur kan vi bestämma phi nu? Slutsatsen är så här.
slutsatsen är att en potential phi till vektorcenter f är då x gånger y gånger z. Och ni kan för att försäkra att vi får full poäng på tentan så ska vi lägga till att vi får den här potentialfunktionen om vi väljer de här tre godtyckliga saker till noll. Om vi väljer den här godtyckliga saken till noll. Noll eller fem eller vad eller vilka skräp som helst, men ta noll, det är enkelt att ta noll. Och eftersom vi har en potentialfunktion här, enligt den här definitionen, så är vektorfältet f konservativt. Alltså f är konservativ enligt definitionen. Och det finns en sak här som ni kanske undrar. Vad är det för omega? Vad menar jag med den här omega? Ja, vi kan tänka att den här funktionen x, y, z är definierat i hela rummet R3. Och att de här tre derivaten och att de här komponenterna för f också är definierat i alla punkter i R3. Så, och då kan vi också säga att vektorfältet f är konservativt i hela rummet R3. Eftersom det finns inga känsliga punkter där f eller potentialfunktion phi inte är odefinierat. Utan det här gäller i hela rummet R3. Om ni vill lägga till så kan ni göra det. Okej, om ni inte har några frågor så ska jag nu sudda tavlan. Eller jo, jag kan ta en fråga. Vad menar jag med n i det här fallet? Och ni kan lätt undra om det finns flera potentialfunktioner. Och jag kan säga så här på en gång. Varje vektorfält. Om ett vektorfält är konservativt så har den oändligt många potentialfunktioner. Eftersom jag kan alltid lägga till en konstant här typ 7 så får jag fortfarande en potentialfunktion som uppfyller alla de här tre derivaterna. Och jag kan skriva 70 här om jag vill. Och det var därför jag sa att det finns oändligt många funktioner phi som uppfyller de här tre sambanden. Så länge jag lägger på några skräpkonstanter här. Så den här n i matematiken, ni ska alltid tolka n i matematiken som minst en. N i matematik betyder alltid minst en. En fråga i chatten här. Om en potential inte är definierad för vissa punkter kan vi använda den som vanligt. Svaret är att potentialfunktionen får vara odefinierad i vissa punkter, men för att f ska vara konservativt så måste f och phi vara... Vänta nu, ett ögonblick. Låt mig ta det här en gång till. Ja, jag säger så här igen. Det är okej att potentialfunktionen phi är odefinierad i vissa punkter. Den är okej att f är odefinierat i vissa punkter, men det viktigaste är att den här gradientvillkoret måste gälla i alla punkter inom det här området phi. Det kan jag lägga till här för säkerhetens skull. Den här ska alltså gälla i alla punkter inom området phi, området omega menar jag. Den här villkoret ska gälla i alla punkter. I alla punkter, i hela området omega. Så. För att vara extremt noggrann här så kan jag skriva så. Och det var därför jag sa att det här är en kort formulering av den här satsen. I den fullständiga formuleringen så antar man till och med att omega är ett öppet område och f är ett kontinuerligt deriverbart vektorfält. Men jag tycker inte att de där uttrycken är aktuella i vår uppgift, så jag tog bort dem. Och ni behöver bara bry er om de uttrycken om ni siktar på höga betyg. Svåra uppgifter, så att säga. Får jag sutta tavlan och fortsätta på den här B? Det finns en följdfråga till B här. Följdfråga till B är att beräkna
den första givna kurvintegralen med hjälp av den här potentialfunktionen. Får jag sitta? Ja, ja, precis. En fråga i chatten här. Så om inget område anges, kan man då anta att omega är hela R2 och R3? Ja, det stämmer. Om examinatorn inte har gett oss något område så antar man att omega är det största möjliga definitionsområdet som ofta är hela planet R2 eller hela rummet R3. Okej, en följdfråga till B. Och snart kan vi ta rast igen. En följdfråga till B. Fortsättning på fråga B. Fortsättning. Använd potentialfunktionen phi. Använd potentialfunktionen phi för att beräkna den där kurvintegralen som vi hade på fråga A. Det var den här integralen. Kurvintegralen längs en kurva C med den här parametriseringen. C har den här parametriseringen, kom ihåg det. Jag kan ramma in den här. Det var den här parametriseringen som gäller för kurvan C. Så. Låt mig påminna er om en sats som jag kan kalla metod 2 i det här fallet. Metod 2 för att beräkna en kurvintegral som också är en sats. Metod 2 är en sats. Och den lyder så här. Om den här f är konservativt. Den måste vara konservativ för att satsen för metod 2 ska kunna användas. Så gäller det att den här kurvan, eller den här kurvintegralen, blir lika med potentialfunktionen phi med slutpunkten insatt minus potentialfunktionen phi med startpunkten insatt. Och jag låter mig rita en bild här för att förklara vad beta och alfa betyder. Det är så här. I vårt fall, eller i det generella fallet, så kan vi tänka att vi har en kurva C som går så här. Den har en riktning. Så. Och den här alfa är, jag menar alltså den här startpunkten. Inte starttiden, utan startpunkten. Startpunkt. Alfa. Och den här punkten till slut här, den är slutpunkten beta. Slutpunkten beta. Okej, så låt oss lösa uppgiften nu. I det här fallet så gäller det här att för startpunkten så gäller det att vi tar phi i punkten alfa. Och vad innebär den här? Jo, därför att eftersom tiden startar från 0 så kommer den här startpunkten att vara cosinus 0, sinus 0 och 0. Alltså phi i punkten cosinus 0, sinus 0 och 0. Och om jag nu sätter in cos, och den här innebär ju, om jag kan räkna ut den här med gymnasiematte, så får jag 1, 0, 0. Och sen använder jag, och sen sätter jag in 1, 0, 0 i uttrycket här för phi, x, y, z. Då får jag 1 gånger 0 gånger 0 som är lika med 0. Kan jag ha räknat rätt här? Cos 0, sin 0. Och på slutet, phi beta, så har jag phi beta som är lika med phi
cosinus sluttiden som är pi fjärdedelar. Alltså 45 grader. Sinus pi fjärdedelar. Och pi fjärdedelar. Och den här ger mig phi cosinus 45 grader som är 1 delat på roten ur 2. Sinus 45 grader, 1 delat på roten ur 2. Och pi fjärdedelar. Och jag, om jag tar de tre talen multiplicerade med varandra. Så får jag pi delat på 8. Eller hur? Om vi använder gymnasiematte här. Så svaret på den här frågan är att svaret på den här frågan då är den minus den. Alltså pi delat på 8 är minus 0. Som är pi delat på 8. Och det var samma svar som vi fick förut. Samma svar. Som vi fick lite tidigare. Och då var jag klar med den här. Var kom den här multiplikationen ifrån? Det kommer ifrån att funktion phi var x gånger y gånger z. Och här får vi den här som x. Här är y. Och här är z. Okej. Det finns en fråga i chatten här. Jag vill inte vara otrevligt, men skulle vi kunna öka tempot? Vi ligger ganska långt efter schemat. Ja, den där schemat som ligger på Colin-sidan, den är bara ett preliminär schemat på de saker jag helst vill gå igenom. Och det händer lätt, och det har hänt förut när jag hörde de tidigare crashkurserna, att vi inte hann gå igenom hela programmet. Men då kan jag också fråga, då har jag en fråga till er så här. Skulle ni föredra att jag höjer tempot? Och det kan hända att det blir lite svårare att förstå. Jag kommer fortfarande att skriva tydligt, men jag kommer att skriva snabbare och tala snabbare. Föredrar ni det händer? Därför att vi ändå kan titta på den här videon senare, eller hur? Okej, ni har vodka. Och ni kan titta på den här flera gånger sen. Okej, vi kan ta en paus nu. Och sen tar vi lunch någon gång 12:30 kanske. Vi tar paus till 11:30. Och efter pausen ska jag gå igenom Gaussas. Och jag kan ta en kortare paus också, för det är ändå nära lunchtid. Alltså, ta den här. Och för att vi ska hinna med ännu fler saker, då kan jag rekommendera att ni tittar på Gaussas, vad formeln säger under tiden. Och sen ska jag snacka om Gaussas efter paus. Ni som fortfarande har några frågor eller funderingar, så kan jag passa på att besvara under pausen. Ni som vill gå på paus. Jag kan stanna här lite extra och ta emot frågor om det finns några otydligheter. Åh jäkla, nu kom jag på en sak. Det är jättemycket kvar att gå igenom. Det är Greensformen, det är Stokes och det är optimering. Och nu är vi fortfarande här. Egentligen så idealet är kanske att inte göra en crash course på 2 dagar, utan i Vietnam till exempel, i andra länder där man har någonting som heter cramming school, alltså intensivskolor, så är det så här att man på en hel vecka eller en hel månad går till en privat lektion på en fysisk skola till exempel. Man samlar på ungefär 300 pers till en fysisk skola och sen bara kötta typ 3 eller 4 timmar per dag i en hel vecka eller en hel månad. Men det här är en helt annan situation. Jaha, så jag fel. Det är några i chatten som sa att ska det inte vara Gaussas? Jag minns inte vad jag sa. Det kan hända att jag sa fel. Men jag menar att det som återstår idag är de 3 stora områdena. Greensformen, Stokes och optimering.
Och optimering har liksom 3-4 olika varianter. Fråga i chatten här. Tam, har du några tips till de som satsar på lite högre betyg? Ja, tips har jag nog. Okej, okay. För de som satsar på högre betyg. Ni som satsar på lite högre betyg. Alltså typ betyg B eller A antar jag ni menar. Och den här pennan är dålig, låt mig byta penna. Ni som siktar på lite högre betyg, vad kan man göra då? Och då är det så här, på högre betyg så brukar det inte längre handla om, det brukar inte längre handla om beräkningar, utan det handlar mycket om sats. Så jag rekommenderar att ni tittar på några satser i kursen som är gärna de abstrakta sakerna. Det brukar vara det som kommer på din A eller din B. Och tipset på några abstrakta satser i kursen är till exempel satser eller definitioner. Jag skriver lite slarvigt på tavlan här för det är ändå rast. Några abstrakta satser och definitioner i kursen är till exempel: vad innebär deriverbarhet? Vad innebär deriverbarhet? Och vad innebär kontinuitet? Till exempel en sån här grej skulle kunna komma på din A eller B. En annan grej kan också vara konstiga områden med hål. Konstiga områden med hål. Med hål. Till exempel en det här är R2. Fast bortsett från origo. R2 utan origo. Det här, alltså ett hål här som inte finns med i området. Och det jobbiga som uppstår här är att varje gång vi har ett sånt här område med hål här så kan det förstöra Gaussas, Greensformen och Stokesas. Alltså man kan inte använda dem som vanligt så att säga. Utan någon modifiering borde göras. Så det här är vad jag menar med ett konstigt område. Och konstiga områden brukar vara områden med ett hål eller med några odefinierade punkter. Eller punkter som gör att en funktion blir odefinierad. Någonting så. Någonting sådant. Och en annan jobbig grej som kan komma abstrakt på din A eller din B. Det är implicita funktionssatsen. Implicita funktionssatsen. Och implicit derivering. De två hänger oftast ihop med varandra. Implicita funktionssatsen. Och det här är tre exempel på abstrakta grejer som lätt kan komma på din A eller B. What? Jo, de som vill ha rast kan ta rast. Är det några frågor i chatten förutom att höja tempo och göra optimering först? Jaha, ni vill göra optimering först. Okej, då kan vi göra det. Och sen kan vi kanske göra implicita funktionssatser. Jag vet nog inte om jag vågar dra implicita funktionssatser. För de är ganska abstrakta och svår. Fast jag tänker sedan att ni brukar hänga med när jag förklarar. Så jag kanske vågar ändå. Vad säger ni? Vågar ni ta titta på den här implicita funktionsgrejen? Och det här är därför det är jättesvårt att snacka crash course framför några hundra personer. För alla har olika smaker. Men det jag kan göra så här. Jag tar den här sist. För den förekommer ändå inte superofta på tentor. Men jag tar optimering då. Optimering kommer typ varje år. Okej. Gud, vad trött jag blev. Är det några fler frågor som jag inte har tagit hänsyn till? Aha, vad jag ska ha för lunch. Jag tror att jag ska ta stekt ris, fried rice. Ackompanjerat med någon god cider med smak blåbär och lime. Förresten, när vi talar om cider, min favorit ciderdryck är av märket Kopparberg. Det är en flaska på 500 ml tror jag av märket Kopparberg och den har smaken blåbär och lime.
Och man brukar inte kunna hitta det i vanliga matbutiker, men vissa vanliga svenska matbutiker har det, typ någon Hemköp eller något sånt där. Jag vet bara inte exakt var någonstans det ligger. Men märket heter Kopparberg och smaken är lime och blåbär. Och det som är gott med den där cidern är att den är lite mindre sur än en päroncider och äppelcider. Jag vet att jag ska snacka mindre, men det är ändå rast nu. Det är därför jag snackar lite skit nu. Men så fort den här klockan blir 11:25, då kör jag full fart. Fråga från Bateman 98. Tom, kan vi strunta i greens? Den finns ändå på dina övningsvideo och är inte svår. Okej, om ni inte tycker att den är svår, då kan jag skippa det. Du kan ta optimering. Alltså, problemet med greens är bara att den har minst två olika användningsområden. Okej, jag säger så här till er. Om jag ska strunta i green, då måste ni lova mig att titta på en sak angående green. Titta på mina övningar och lägg märke till den genomgången som handlade om hur vi med hjälp av greensformen beräknar en area. Ni måste ta hänsyn till det om ni tittar på mina gamla övningsvideo. Eller ringer det här några klockor? Förstår ni vad jag pratar om när jag menar greensformen för att beräkna en area i planet? Jag vet att jag har pratat om det på mina övningar, men av någon anledning så brukar folk glömma det ändå. Så se till att ni verkligen tar och tittar på den genomgången. Okej, klockan är 11:25. Vi fortsätter. Jag har inte hunnit dricka vatten. Strunt samma. Nu kör vi Lagrange och hela det gänget. Och den här genomgången kommer att vara lite lång, men jag måste ta den här långa genomgången för att all teori ska ligga på tavlan vid något läge. Är alla med nu? Är alla tillbaka? Nu är det optimering som gäller. Så först vill jag ta en snabb påminnelse om vad vi gjorde med optimering i envariabelanalys. Optimering envariabelanalys. Vad var det vi gjorde då? Och det var den här, va? Säg att vi har, jag ritar en funktionskurva här. Säg att vi har en funktionskurva. Typ så här. Vänta nu. Vänta. Så här. Och sen så här, ungefär så här. Anta att vi har den här funktionskurvan. Mellan två punkter på intervallet A från A till B. Och då sa vi så här i en variabelanalys. Och jag vill att ni lägger märke till alla begrepp nu. Det finns alltså några jobbiga begrepp från envaren som lyder så här. Vi sa så här på en variabelanalys. Om den här funktionen f är kontinuerlig och om intervallet A till B är begränsat och A och B, endpunkterna, ingår i intervallet, då vet vi garanterat funktionen f antar största och minsta värde någonstans på intervallet AB. Och då kan vi säga så här. När vi skulle leta efter kandidatpunkter. Kandidatpunkter betyder de punkter som kan ge upphov till en största värde eller ett minsta värde. Kandidatpunkter finns bland tre lägen. Fanns bland tre positioner. Och jag måste påminna er om det här innan jag vågar gå vidare. Tre lägen. Det första är inre stationära punkter. Eller inre kritiska punkter. Kritiska punkter och stationära punkter är synonyma. Och inre stationära punkter betyder att kritiska punkter betyder att punkter där derivatan är lika med noll. Och ordet inre betyder att den här x-värdet måste ligga strikt mellan a och b. Det är det som inre betyder. Det här är vad inre betyder. En annan punkt som kan ge upphov till största och minsta värde är inre singulära punkter.
singulära punkter. Det vill säga punkter där derivatan av f är odefinierat, odefinierat derivata. Och x ligger mellan a och b, det är det som inre som sagt betyder. Inre betyder att x ligger strikt mellan a och b. Och till slut, den tredje punkttypen som kan vara en maximipunkt eller en minimipunkt är ändpunkter. Ändpunkter, alltså punkter på randen, alltså a eller b. X är lika med a och x är lika med b. Så det här är en snabb repetition från en variabelanalys. Det här är alla kandidatpunkter. Och jag säger nu så här, i kursen fler variabelanalys så har vi liknande kandidatpunkter, fast lite svårare. Och nu ska jag ta den genomgången igen så att alla verkligen hänger med. Vi säger att vi antar att vi har ett molnproblem som ser ut så här. Vi söker största värdet. Vi söker största värdet och minsta värdet av en funktion f i två variabler. Definierat på ett område. På ett kompakt område. På ett kompakt område, omega. Omega. Och vad är kompakt för någonting? Kompakt betyder alltså, kompakt betyder sluten, slutet och begränsat. Och vad innebär slutet och begränsat? Till exempel så har jag en cirkelskiva så här. Jag ritar bara en enkel figur här. Det här är en cirkelskiva. X i kvadrat plus y i kvadrat är lika med 1. Mindre än eller lika med 1. Mindre än eller lika med 1. Och begränsat betyder att cirkelskivan är liten. Den sträcker inte sig mot oändligheten. Slutet betyder bara att den här randen, den här ringen, den här randen ingår i området tack vare den här likhetstecken här. Och jag tror att ni känner igen ordet kompakt nu. Slutet och begränsat område. Och jag antar att det här området ges av en olikhet som är g x i mindre än en konstant c. Där c är någon konstant som jag inte bryr mig om, men någon konstant. Godtyckligt. Någon konstant. Och i det här fallet så är c lika med 1. Och g är hela den här vänsterledet. Okej, okay. Så jag antar att jag har den här molnproblemet. Och receptet lyder så här. Och jag skriver upp den här som ett recept så att ni vet att det här ska ni ta fram varje gång ni räknar på en sån här tentauppgift. Recept, kandidatpunkter. Alltså punkter som kan ge upphov till största eller minsta värde. Kandidatpunkter finns bland följande. Den första typen heter inre kritiska punkter eller inre stationära punkter. De är synonyma med varandra. Inre stationära punkter. Eller inre kritiska punkter. Och vad innebär det? Ja, så här. Om jag ritar den här området igen bara för att kunna lätt förklara. Om jag har ett sånt här område, då gäller att den här röda området, det röda området är randen som har beskrivningen gxy lika med c. Och den här svarta området här inuti, den ges av olikheten gxy som är strikt mindre än c. Strikt mindre än betyder inre. Och lika med c betyder randen runt omkring. Så inre i det här fallet betyder punkten som uppfyller vinkordet. Att g xy är strikt mindre än c. Och att stationära betyder att gradienten av funktion f här är lika med nollvektorn, är lika med 0. 0, 0. Det var det som inre betyder.
Den andra punkttypen, som jag kan kalla 2A, är inre singulära punkter. Det är lite långtext, men jag måste skriva upp det, därför att det är de här orden som ni kommer att stöta på i gamla lösningsförslag hur många gånger som helst. Och singulära punkter, inre singulära punkter betyder punkter där gradienten av f är odefinierat. Alltså f har, alltså, det betyder alltså om derivatan av f med avseende på x eller derivatan av f med avseende på y är odefinierat. Eller inte existerar. Inte existerar inte kan vi också skriva. Existerar inte. Odefinierat till exempel. Och inre betyder att g är strikt mindre än c. Men det finns också en annan punkt här, 2b, som är ny. Jag skriver ny här, som är lite konstigt. Och jag vill följande, jag ber om en tjänst. Fråga inte mig exakt varför det ser ut så här. Utan det som jag kommer nämna här under 2b, det ligger utanför kursen. Utan inom kursens ram så säger man bara att 2b är så här. Men vi går inte igenom från början exakt alla detaljer varför det ser ut så. Men det som 2b säger är en typ av punkt som heter singulära randpunkter. Singulära randpunkter. Och vad är det för någonting? Det är punkter som ligger på randen, för det står rand här. Och randen är alltså den här röda kurvan där g, x, y är lika med c. Lika med c. Och singulära randpunkter innebär punkter där gradienten av den här g, inte f utan g, gradienten av funktion f, förlåt, av funktion g, gradienten av funktion g är lika med 0. Och det här låter mycket konstigt, men jag ska inte gå in och förklara varför det ser ut så här, för den är egentligen överkurs, utan inom kursens ram så säger vi bara att det är den här formen som gäller, men man förklarar aldrig varför det måste vara så. Så kör på den här bara. Acceptera bara att 2b ser ut så. För om jag ska gå in och förklara den där, då kommer den ta mig en timme till. Jag överdriver inte en timme. Och den sista punkttypen som alla ser fram emot. En känd italienare kommer in här i sista punkttypen 3. Det är nämligen randpunkter. Minns ni vilken italienare jag snackade om här? Randpunkter. Där Lagrange-vindkoret uppfinns. Och vad är Lagrange-vindkoret för någonting? Det är nämligen följande vindkor. Att gradienten av f är parallell med gradienten av g. Och parallell betyder, parallell är bara ett informellt uttryck. Parallell är ett informellt uttryck. Formellt så innebär det att gradienten av f är lika med gradienten av g gånger en eventuell faktor framför som betecknas lambda. Och den här lambda kan vara vilken konstant som helst, även inklusive 0, för en konstant lambda inklusive 0. Lambda kan vara vilken konstant som helst, även 0. Och observera att det också står randpunkter här. Det är inte vilka punkter som helst, utan den här Lagrange-punkten måste också ligga på randen. Och randen innebär att g, x, y ska vara lika med c. Och nu är jag klar med min framläggning. Och nej, Lagrange är inte fransk. Han har ett franskt efternamn, men han är inte fransk. Jag säger italienare. All right. Nu ska jag sutta bort det mesta och lösa en tentauppgift. Och ja, ni som vill ta en skärmdump, passa på att ta en skärmdump nu. Därför att jag behöver sutta bort allt det här för att kunna lösa en uppgift. Men jag lovar er att jag kommer att
Jag kommer att upprepa de här formlerna. Jag kommer att repetera de här formlerna när jag löser uppgiften. Men nu måste jag sitta, så ta en skärmdump. Säg, bekräfta i chatten när ni har tagit. Och. Vet alla hur man tar en skärmdump förresten? Det kan ni, va? Okej, jag sitter. Det var en lång framläggning, men jag lovar er att den inte är förgäves. Utan allt kommer att användas här när man löser riktiga tentauppgifter. Och jag tänker ta en uppgift som jag inte löste på i mina YouTube-klipp. Och jag tänker också ta den här uppgiften av en annan anledning också, nämligen att i den här uppgiften så löste examinatorn på ett annat sätt som inte utnyttjade Lagrange-vinkordet, men jag vill visa er att Lagrange också kan användas om ni vill. Så jag tar den här uppgiften för att det finns en alternativ lösning. Så 2011 i oktober, det 20:e, uppgift 4. Och då ska vi göra följande. Vi söker det största och minsta värdet av funktionen fxy som är x gånger y plus x i området. Omega som ges av vinkordet x i kvadrat plus i kvadrat är mindre än eller lika med 1. Ja, vad snällt. Vilket snällt område. Det här är ju en cirkelskiva, eller hur? En cirkelskiva som är kompakt därför att en cirkelskiva är liten, den är begränsad och den har en rand som är den här röda randen. Och i det här fallet så kan ni betrakta vänsterledet av den här ekvationen som en funktion av den här olikheten som en funktion g i två variabler. Och den här ettan är bara en konstant som inte spelar någon roll just nu egentligen. Utan den är bara en högerled som är konstant. Okej, låt oss lösa uppgiften. Så här lyder uppgiften kort och gott, men lösningen kan vara ganska lång. Vi kör. Så lösningen. Och jag tänker så här. Jag tänker rabbla upp alla de här tre typer av kandidatpunkter som jag pratade om förut. Vi måste prata om alla de här för att garantera att vi inte har missat några poäng, eftersom examinatorn kan vara lite hård ibland. Så jag måste ta igenom alla kandidatpunkter. Så vi vill söka alla kandidatpunkter. Vi skannar igenom alla kandidatpunkter. Den första punkttypen kallas, som ni kanske kommer ihåg, inre stationära punkter. Inre stationära punkter. Det vill säga punkter där gradienten, kan jag skriva gradient så här, förstår ni om jag skriver nabla istället? Gradienten av f är lika med någon vektor. Eller 0, 0, 0. Och inre betyder också att x plus x kvadrat plus i kvadrat ska vara strikt mindre än 1 och inte lika med 1. Och vi kan här någonstans beräkna gradienten av f och spara den i det framtida syftet. Gradienten av f är, om jag bara deriverar här, f här, så får jag att gradienten blir y plus 1. Och derivatan med avseende på y blir x. Och jag kan också passa på att beräkna gradienten av g på en gång. Som är 2x, 2y. Och sen sparar jag de här två formlerna för framtida beräkningar. Okej, så det här ekvationssystemet leder till att gradienten, alltså här,
båda två måste vara lika med noll. Och den här summan måste vara strikt mindre än 1. Och här ser vi att det uppstår ett problem redan. Ser ni vad som problemet kan vara? Y plus 1 är lika med 0, så Y är lika med minus 1. X är lika med 0. Och sen har vi summan är mindre än 1, men det här går inte. Ser ni att det finns ett problem här? Om jag sätter in minus 1 och 0 i den här sista olikheten, då uppfinns inte olikheten, eller hur? Om jag sätter in minus 1 och 0 i den sista olikheten så uppfinns inte den. Eller hur? Kan ni se vad jag menar? Den här uppfinns inte. Och det innebär alltså att det inte finns några inre stationära punkter i det här fallet. För att det finns inget x och y som uppfyller alla de här tre vinklarna samtidigt. Slutsatsen här är att det inre stationära punkter saknas. Inre stationära punkter saknas. Det finns inga punkter som uppfyller de här tre vinklarna samtidigt. Saknas. Så steg två. Nu kan vi dela upp det här i 2a och 2b. Steg 2a, nämligen vi tittar på inre singulära punkter. Alltså punkter där, det vill säga punkter där gradienten av f är odefinierat eller existerar inte. Är odefinierat. Och x är också, och den här x är också odefinierat. Och x i kvadrat plus y i kvadrat är mindre än 1, för det ska vara inre. Men ni kan också se här att inre singulära punkter saknas, därför att y plus 1 är definierat överallt och x är också definierat överallt. Så de här punkterna saknas. Och det finns en fråga i chatten. Varför behövde det vara strikt mindre än 1? Ja, därför att det finns en sats som säger det. Satsen säger att när vi letar efter stationära punkter ska vi bara titta på det inre området. Och det inre området betyder det svarta området här. Alltså det område som ges av att den här olikheten byts mot strikt mindre än 1. Strikt mindre än 1. Så. Okej, så de här punkterna saknas därför att y plus 1 och x är definierat överallt. Okej. Steg 2b. Där har vi någonting som heter singulära randpunkter. Och kravet var att jag skriver upp den här så att ni förstår lättare. Det som står här är ett krav. Och inte vad jag tycker alltså, utan kravet är att y plus 1 är odefinierat. Så på samma sätt har vi här nere kravet att gradienten av g ska vara nollvektorn. Och eftersom vi befinner oss på randen så innebär det att vi tar hänsyn till likhetstecken här. Är det här lätt? Gradienten av g är 2x och 2y, så både 2x ska vara 0 och 2y ska också vara lika med 0. Och sen har vi den här sista ekvationen. Och här ser vi att det uppstår ett nytt problem. 2 gånger x är 0, så x är 0. 2 gånger y är 0, så y är lika med 0. Men då råkar det vara så här att den här sista
ekvationen inte uppfinns. Det som händer nu är att den här sista ekvationen inte uppfinns heller på grund av att både x och y är lika med noll. Så den här sista ekvationen uppfinns inte. Och vad är slutsatsen då? Ja, slutsatsen är också att singulära randpunkter saknas. Det finns ingenting här. Saknas. Men då är det jätteskönt. Va? Antingen bara saknas och vi kan bara slänga en massa saker. Ett tips som jag kan ge er är att det här inte är någonting generellt. Inte generellt alltså, utan det är bara ett tips. När ni räknar på tentauppgifter där funktionen f och funktionen g är någorlunda snänt utan någon konstig och jobbig nämnare, då händer det oftast, men inte alltid, att de här punkterna saknas och de här punkterna saknas också. Ofta så är det så, men inte alltid. På tentan så rekommenderar jag dock att ni skriver upp de här två ändå. Visa att de saknas och sen går vidare. Och sen har vi bara steg 3 som är det största steget här. Det viktigaste steget som ger oss några punkter, nämligen Lagrange randpunkter. Lagrange på italienska. Lagrange randpunkter. Och vad var det för punkter? Vad uppfyller det för villkor? Kravet för de här punkterna är att gradienten av f är lika med gradienten av g gånger någon konstant lambda. Och rand, observera här, det står rand fortfarande. Rand betyder alltså att vi använder likhetstecken härifrån. Okej, så vad innebär den här? Det innebär att gradienten av f som står här är lika med lambda gånger gradienten av g som är 2x2y. Och den sista ekvationen. Och sen suddar jag bort de här skräppunkterna som ändå inte finns för att visa er ordentligt hur vi hanterar den här ekvationssystemet. Och vad är mitt mål med den här ekvationssystemet? Vad vill jag hitta för någonting? Det som jag vill hitta nu är punkter x och y som uppfyller det systemet, hela systemet. Och systemet består av 3 ekvationer, eller 2 beroende på hur man ser på det. Men syftet med den här ekvationen nu, delmål med den här steg 3, är att hitta x och y som uppfyller det här systemet. Sök x och y som uppfyller det här systemet. Men inte lambda, därför att lambda är bara en hjälpvariabel. Lambda är bara en hjälpvariabel här. Den är inte någonting som vi måste hitta. Okej, låt mig formulera om det här systemet med 3 ekvationer. Det gäller att y plus 1 ska vara lika med lambda gånger 2x. Y plus 1 ska vara lika med lambda gånger 2x. Och sen har vi att x är lika med lambda gånger 2y. Lambda gånger 2y. Och till slut har vi x i kvadrat plus y i kvadrat lika med 1. Och för enkelhetens skull betecknar jag den första ekvationen med 1, den med 2 och den sista med 3. Och nu ska jag visa er ett populärt knep, ett väldigt, väldigt populärt knep som brukar användas här för att få bort den här lambda hjälpvariabeln. Populärt knep för att få bort lambda. vi tar 1 och dividerar med 2 ledvis. Vi kan ta och dividera 1 med 2 ledvis. Och ledvis betyder att vi tar, och när vi tar vänsterled dividerat med vänsterled är lika med högerled delat på högerled.
Så den delar på den är lika med den delar på den. Och det som händer nu är att de här lambda-talen tar ut varandra. De här lambda tar ut varandra. Och 2 och 2 tar också ut varandra. Och vi har bara x del på y kvar. Så här. Men nu är det så här. Nu är det så här då. Vissa av er kommer att undra den här. Du sa förut att den här lambda kan vara lika med 0. Är det verkligen okej att dividera bort med lambda här? Och jag säger att den är okej i det här fallet. Men jag kommer att förklara för er senare varför det är okej att dividera bort lambda här. Men jag gör det senare så att vi kan ha en kontinuerlig lösning. Men mer förklaring kommer senare. Jag kan skriva här. Jag ska kommentera det här steget lite senare. Kommentar senare. Så ta det lugnt och låt mig räkna klart. Och sedan finns det också ett mycket populärt knep som man kan använda här. När vi har ett bråk lika med ett annat bråk. Nämligen att vi kan göra en korsmultiplikation här. Som också är väldigt populärt knep. Korsmultiplikation. Och då får jag y plus 1 gånger y. Och är lika med x gånger x. X i kvadrat. Alltså y i kvadrat plus y är lika med x i kvadrat. Och ni kan undra, vart är jag på väg? Det som jag försöker göra är följande. Jag försöker göra så här. Jag manipulerar ettan och tvåan för att hitta ett samband mellan x och y. För att sedan utnyttja det sambandet för att förenkla den här tredje ekvationen. Så att bara en variabel kvarstår och inte både x och y. Så nu kan jag göra så här. Jag ska ta den här sista ekvationen här. Ett samband mellan x och y utan lambda. Det är det som är bra. Inte lambda kvar utan bara x och y som jag kallar 4. Och sen kombinerar jag 4 med 3. Kombinera nu 4 med 3. Kombinera 3 med 4. Som när man beställer asiatisk mat och kombinerar två små rätter sådär. Och då har vi den här ekvationen för 3. Det här är 3. Och 4 ligger där nere. Och jag kan göra så här. Det som jag kan göra är att jag ersätter den här x i kvadrat med den här summan. Ersätter x i kvadrat med den här summan. Är inte det här jättetrevligt? Därför att vi bara har en enda variabel kvar. Vänta, gör jag rätt här? Vänta lite. Jo, det ser rätt ut va? Och här får vi y i kvadrat. 2y i kvadrat. 2y i kvadrat plus y minus 1 är lika med 0. Och det som vi nu ska göra är följande. Vi ska göra så här. Titta på det här delmålet som står här förut. Delmål. Vi söker ju x och y som uppfyller ekvationssystemet. Och här har vi en ekvation som bara beror på y som dessutom är en andra grads ekvation. Så välkommen tillbaka till gymnasiet. Släng in någonting som i Sverige heter PQ-formen. Och ABC-formen i alla andra länder i princip. PQ-formen. Och jag ska inte använda PQ-formen framför er. Jag ska inte förolämpa er med den här gymnasiematten. Jag säger bara direkt vad svaret blir. Så får ni göra den här hemma. Gör den här hemma. Så får vi två värden på y. Nämligen y är lika med minus 1 och sen har vi också att y är lika med en halv. Två möjliga värden. ABC-formen eller PQ-formen. Och vad gör vi nu? Nu ska vi göra så här. Använd de här två y-värdena för att hitta x. Och jag rekommenderar
att vi delar upp den här i två olika fall. Jag rekommenderar att ni på tentan skriver upp ordentligt fall 1 och fall 2. Och sen tar ni ett fall i taget. Så att ni inte blandar ihop en massa grejer med varandra. Ta y lika med minus 1 först. Och kombinera med den här 4. Kombinerat med 4. Med 4. Och då gäller att x i kvadrat. Då gäller att x i kvadrat som är i kvadrat plus i. Den är ju lika med 0, eller hur? Den är ju lika med minus 1 i kvadrat minus 1 som är lika med 0. X i kvadrat är lika med 0, så x är lika med 0. Inget bråk här. Inget bråk här. Check. X är lika med 0. Fan 2, om y är lika med en halv. Om y är lika med en halv. Och sen kombinerar vi med 4. Så får vi att x i kvadrat som är i kvadrat plus y. Den är lika med en halv i kvadrat som är en fjärdedel. Plus en halv. Och den här blir, kan ni gymnasiematte? Det gör ni, va? Det är 3 delar på 4, eller hur? Och jag rekommenderar följande. Det är jättelockande att skriva att x är lika med plus minus någonting här. Men jag rekommenderar så här. Att i de här uppgifterna och optimeringar, då är det alltid bättre att ni skriver isär de här två uttrycken och inte som plus minus. För att undvika slarvfel. Jag rekommenderar starkt att ni skriver den här delen som x är lika med roten ur 3 delar på 2. Och sen en annan rad skriver ni minus värdet. Så här. Och sen kan vi skriva ordet eller här. Så, nu är jag klar med den här ekvationssystemet. Vad har jag kvar då? Ja, nu är det så här. Nu är det så här, va? Vi har nu gått igenom alla tre typer av punkter som jag skrev upp förut och kallade det kandidatpunkter. Så det enda vi behöver göra nu är att sammanställa alla punkter vi har hittat från början till slut och sätta in alla de här värdena i funktionen f, vars största och minsta värde ska bestämmas. Hur många punkter har vi hittat, ser ni? Kan alla se tydligt hur många punkter vi har hittat? För jag menar, ni var med mig från början, ni borde veta, eller hur? Men kom igen, 2 eller 3 eller 4, hur många? Svaret är 3. Ja, vi har hittat 3 punkter som är intressanta. Nämligen den här punkten, x0, y lika med minus 1. X är den här, y är den här. Och x är den här och y är den här. 3 punkter vi har hittat. Så nu sista steget handlar om att avslutning. Vi ska nu sammanställa alla funna punkter. Och stoppa in allihopa i funktion f. Så avslutning. Vi ska. Vi kommer ihåg att den funktion som vi ska optimera. Största och minsta värde. Det var den här funktionen. Och vi ska nu göra så här. Vi tar alla våra punkter, vi sammanställer alla funna punkter, alla kandidatpunkter. Vilka punkter är det nu? Jo, titta här. X är lika med 0, y är lika med minus 1. X är lika med roten ur 3, delar på 2, och y är lika med en halv. Och f är lika med minus roten ur 3 delat på 2. Och y är lika med en halv. Och där har vi alla 3 punkter. Nu ser ni, eller hur? Och det var därför jag bad er explicit att skriva fall 1, fall 2, rad 1, rad 2. För att inte missa några punkter. Okej, och den här blir läxa till er. Stoppa in alla de här värdena i den här uttrycket. Och räkna ut x och y ordentligt. Jag säger direkt vad svaret blir här.
Den här kommer bli 0. Den här blir 3 roten ur 3 delat på 4. Och den här sista blir minus 3 roten ur 3 delat på 4. Och sen, och nu gör vi så här. Hur vet vi vilka som är största och vilka som är minsta värde? Gör en sak för min skull och för er skull också. Blanda absolut inte in Taylor-polynom eller Hessen-matrisen eller positiv definit och negativ definit. Snacka inte om sådana där saker här. Utan det enda ni behöver göra är att jämföra de här tre värdena med varandra. För jag ser vilka som är störst. Och ni ser att ni kan tydligt se att den här värdet är det största värdet. Den här värdet, den här, det är det som är det största värdet för funktionen f. Och det som står här nere, den här värdet, det är det som är funktionens f, minsta värdet, minsta värde. Så. Okej. Aha, det var en bra fråga från publiken. Det var en bra fråga från publiken här. Varför blir den här 0? Har jag det är en bra fråga. Jag tror det blir snarare minus 1. Om jag sätter in 0 här, minus 1 här och minus 1 här, då blir det minus 1. Ja, mycket riktigt, minus 1. Låt mig bara duppen kolla om det finns flera sådana här grodor. Jaha, jag fattar. Det var ett luppenfel. Det ska vara x här. Om ni tittar på tentalydelsen så ska det stå x här egentligen. Och det var därför jag skrev 0 här. Ja, det var därför. Det ska vara x här och 0 här. Nu stämmer det. Så tycker ni att tempot är bra nu? Jag har höjt tempot avsevärt mycket. Och om ni lyssnar väldigt noga så har ni märkt att jag skriker mycket mer nu. Men det är bara för att antingen ska bli mer intensivt och jag kan hålla er vakna även om ni är hungriga. Men innan ni går på lunch, ingen går på lunch nu. Klockan är bara 12:06. Det finns en sak som jag måste göra även om jag är klar med uppgiften. Även om jag har hittat svaret så måste jag göra en sak. Det finns en sak som jag inte har diskuterat med den här uppgiften. Vet ni vad det är? Vet ni vad är det som vi inte har diskuterat i den här uppgiften? Jo, det står på tavlan. Det står på tavlan vad som återstår. Det finns på tavlan. Det är den här, va? Det var den här. Jag sa att jag skulle kommentera senare varför det är okej att dividera bort lambda här. Därför att jag sa förut att den här lambda får vara noll också. Men varför vågar jag dividera bort lambda här? Hur vågade jag? Nu ska jag förklara det. Och då kan jag sutta bort. Jag kan sutta bort den här mellersta delen av tavlan, tror jag. Föredrar ni det här tempot nu? Alltså, förstår ni någonting även om jag går snabbare här? Så nu ska jag kommentera den här. Så varför vågade jag göra den här? Varför dividerar jag? Varför vågade vi? Ja, det var den här uttrycket. Det var den här uttrycket. Så, och frågan är, vad händer om lambda är lika med 0? Det var det som var frågan, va? Vad händer om lambda vore lika med 0? Det skulle vara mycket roligare om ni sitter framför mig. Det är som att sitta på teater och alla bara skriker mot varandra, fast på ett trevligt sätt. Jo, det som händer är följande. Om vi tittar på den här ettan, tittar på ettan här och tvåan här också, både ettan och tvåan. Titta på både ettan och tvåan. Om lambda är lika med 0 så händer det att y plus 1 är lika med 0. Alltså y är lika med minus 1. Och om
Om lambda är lika med 0 i ekvation 2 så har vi att x är lika med 0. Och de här två sambanden innebär att vi erhåller, de här två sambanden visar, säger att vi erhåller en kandidatpunkt xi som är 0 minus 1. Men det som händer är att den här punkten 0 minus 1, den har vi också hittat någon annanstans. Vi har också hittat den här. Så vi har inte missat någon punkt, eller hur? Så svaret är att jag vågade dividera bort lambda därför att jag liksom inte hittade en ny punkt genom att sätta lambda till 0. Jag kan sätta lambda till 0 om jag vill, men jag hittar ingen ny punkt. För det finns den här punkten som jag ändå har hittat, men jag bara pekar i formen, ni vet. Okej, fråga i chatten från Kako98. Hur kan man använda Lagrange-formeln annars om man inte dividerar bort lambda? Jag förstår inte frågan. Därför att själva tvåan och ettan tillsammans kallas Lagrange-vinkoret. Så jag vet inte vad du menar med att man inte dividerar bort lambda och så. Jag kan också kommentera den här att en del föreläsare, till exempel Tommy Ekola, jag vet att Tommy Ekola gick igenom den här. Jag vet inte om Lars och Roy gick igenom det här, men Tommy. Om ni har haft Tommy så vet jag att han gick igenom någonting som heter Lagrange-funktion. Lagrange-funktion som består av tre variabler. X, y och lambda. Men jag säger så här. Den här Lagrange-funktionen är bara en alternativ metod. Ni måste inte använda den här funktionen om ni inte vill. Om ni inte vill använda den här funktionen, då kan ni också använda de här vinkorna 1 och 2 som jag visade er. Den här är bara en alternativ metod, alternativ skrivsätt. Och en annan fråga är att det där angående lambda. Ni får dividera med lambda, men ni måste kolla vad som skulle hända om lambda är lika med 0. Ibland så får ni samma punkt om lambda är lika med 0. Men ibland så får vi en helt ny punkt. Och ibland så får vi ingen punkt alls. Så kolla förr eller senare vad som skulle hända om lambda är lika med 0. Nästa fråga jag tänker ta här. Från Euler Korsigaus. Hur vet vi att det inte är några sadenpunkter? Lyssna noga nu. De där orden, sadenpunkter, lokalt maximipunkt och lokal minimipunkt. De där tre orden gäller bara när vi skulle hitta lokala extrempunkter eller lokala optimipunkter. I det här fallet så vill vi hitta största värdet och minsta värdet. Alltså globalt största och globalt minsta värdet av f. Och inte bara lokalt. Och eftersom vi inte längre tittar på lokala extrempunkter så spelar det ingen roll det där med sadenpunkter och Hessenmatris och Taylor-polynom längre. Titta inte på dem, utan ta bara en enkel jämförelse bland de här tre värdena. Vilket är störst och vilken är minst? Det spelar ingen roll det där med det där sadenpunkter och minimipunkter, lokalt maximipunkter längre. Okej, har jag svarat på alla frågor nu? Hinner ni förstå vad jag sa? Och tyckte att ni hänger med? Ja, nästa fråga i chatten. Nästa fråga. Vad ska man göra ifall man får en helt ny punkt här när vi sätter in lambda lika med någon? Ja, om ni till exempel får en ny punkt här. Till exempel bara. Till exempel om ni hittar en ny punkt här. Typ stjärna och hjärta, en ny punkt. Det som ni ska göra är att ni tar den här punkten hit i det sista steget och sen stoppar ni in det i funktionen f. Stoppa in det i funktion f till slut. Och så kollar ni vad funktionsvärdet blir. Och det kan hända att funktionsvärdet blir 10. Och om det blir 10 så säger vi att den här 10 är funktionens största värdet istället. Och inte den här längre. Är det kristallklart nu för alla? Alla, okej. Okay. Då så.
Nu är det lunch, tycker jag. Och jag tror att ni är hungriga och trötta nu. Ah, okej, okay, vi kan ta en så här sista frågan kanske. Men det här är den sista. Det här är den sista frågan jag ska ta nu. Fråga från Jelle Jensen. Jag vet att du kommenterade att man inte skulle belända in Hesse-matrisen, men när vet man att man inte använder den och när man måste inte? Jo, så här. Jag skriver upp här. Låt mig skriva upp den här så att alla ser ett mönster. Det där konceptet, lokal maximipunkt. Och lokal minimipunkt. Och sen har vi det där med sadenpunkt. Och sen har vi det där med Hesse-matris och Taylor-polynom. De här grejerna som jag pratade om på övning 5 på YouTube. De här gäller bara när ni vill titta. De här använder man bara när vi ska titta på lokalt extremvärde. Till exempel, eller lokalt beteende. Det här är bara lokala beteende. Medan det som händer på övning 6. Det här med Lagrange och hela gänget. Lagrange. Största värdet. Och minsta värdet. Det här är ett globalt beteende. Kan alla skilja på vad lokalt och globalt innebär? Den är från invariabel analys. Det här är ett globalt beteende. Kan alla skilja på lokalt och globalt? Alltså, så här va? Om jag ritar en sån här kurva. Så här. I den här punkten till exempel så har vi lokalt max. I den här punkten så har den här blåa punkten så har vi lokal maximipunkten. Men om vi kollar på den hela stora bilden här till exempel, så här hittar vi en punkt som har ett ännu högre läge än den här blåa, och det är här där vi har globalt maximipunkt eller maximivärde. Är det klart för alla nu skillnaden mellan lokalt och globalt och skillnaden mellan övning 5 med Hesse-matris och övning 6 med Lagrange vindkoder? Okej, nu går vi på lunch och jag tycker att vi kan ta en timmes lunch. Därför att jag måste hinna äta också. Ni kanske äter på 15 minuter, men jag måste dra och köpa mat och jag måste hinna vila min röst och resten av min kropp, och jag måste äta också. Jag måste hinna äta. Då tar vi lunchpaus en timme kan jag tycka, till 13:15. Så lunchpaus till 13:15. Okej, 13:20. Som igår. Okej, vi ses om... Vi ses. Eller vänta nu inte. Ah, om det kommer frågor i chatten kan ni vara snälla och hjälpa varandra, ni som har tid med det. Jag drar nu. Vi ses om en timme.